Nu jädra Jeanette, nu ska vi se här om... Undrar om vi hörs, men vi kanske får vänta lite här. Det är 14 stycken som väntar. Hur ser du det? Vad ser du? Där ser du. Där uppe. Nu händer det någonting där. Så ja. Jättebra. Kommer det reklamt? Ni... Hej på er! Hej! Är det någon som kan säga om ni ser oss och hör oss? För det här är ju vår första gång. Spännande test. Så... Nu jädra. Ja, vad roligt! Här sitter vi i strålkastarljus, men det var så himla mörkt så vi var tvungna att bara ha ljus på oss. Johnny Lindström, ni syns och hörs. Svarta plåtisen är här, spännande. Gud vad roligt! Ja, det här hej alla! Var... Hej på er! Här är vi lite juliga idag. Jag är reindeer. Vad gott! Men gud vad roligt! Vi är redan 30 stycken som har ramlat in här. Men vad härligt, då kan vi ju nästan köra igång tycker jag. Ja, vi kör. Thomas Wikström säger ni hörs och ses. Åsa Villander, hej, syns och hörs bra. Hans Gunnar Olsson, jag ser er bra och hör bra. Edith Söran, hej. Ja, ni hörs jättebra. Sneaky, vi ser er. Stefan Bäckman, godisfronten. Här är någon som sitter med skinkmacka och vörtbröd också. Yes, gött. Vi skulle också ha lite snacks och grejer tänkte vi. Men vi var så stirriga här och få igång tekniken så att vi får väl ta vårat snacks efteråt då. Det var roligt att alla är lite laddade och på gång. På gång, ja. Vi har, om ni undrar varför vi tittar åt det hållet så har vi datorn där för att se kommentarerna och så använder vi faktiskt våra DJ Pocket 3 nu och filmar. Det var bättre kamera där än vad det var på Macbooken, ja. Så det här är ett litet försök, så det är lite spännande. Ja. Men gud vad roligt, välkomna allihopa. Välkomna. Vi trodde kanske vi skulle få 4-5 stycken som kom in. Nu är vi redan 51 stycken, så det här är ju fantastiskt. Ja. Oj, oj, oj. Jag tycker vi ska ta fram lite bubbel här nu då, så vi börjar lite. Eller ska vi vänta några minuter? Ja, vi kan vänta några minuter tycker jag, va? Carina Nilsson, hejsan hejsan. Och så svarta på plåtisen, vad fina ni är. Tack så mycket. Vi är lite... Vi gillar ju att skämta till lite, det har ni säkert förstått. Och Annette E, hej alla, ser och hör. Och Anne-Grete Ledel, hej från Norge. Det här, det var ju jättetrevligt. Ja, vad kul. Hej! Rolf Magnusson, ser er bra och hör bra. Ja, det är bara att köra på. Har ni några frågor? Ja, men börja fråga oss lite grejer, tänker jag. Det är ju roligt. Vi var och handlade lite idag och det var ju inte vi ensamma, så det var fullt med folk i mataffären. Och jag tänker det har väl ni också gjort nu. Alla har handlat och gjort oss redo, så nu kan vi koppla av och bara ha kul. Ja. Hoppas jag. Leva med husbil, är det Peter och Lena? Lotta. Lotta. Ja. Peter och Lotta, förlåt, det ska aldrig hända igen. Kan du hjälpa mig att få in den så kan jag kolla frågorna där också. Alltså, annars kan du låna min. Ja, vi kan ha den i mitten då. Mm. Det är både mobiler, vi ska titta på kommentarer, det är dator och det är så mycket. Vi vill ju inte missa er heller. Freedom to choose med Tommy. Hejsan. Och Lena Ljudberg, hej på er. Så fina ni är. God jul och gott nytt år. Tack detsamma. Hur ska ni fira julen? Undrar Stefan Bäckman. Ja, bra fråga. Ja, det var faktiskt väldigt bra. Vi ska vara hemma. Vi har ju varit ute faktiskt med både husbilen och plåtisen nu i ganska många dagar. Och vi sladdade in här hemma förrgår, va? Ja. Ja. Och så här behövs liksom lite... Det var väl tur att vi svävade in just då för det har snöat och det hade nog blivit svårt att komma hemma i husbilen. Ja. Ja, det var ganska så bra timing. Vi har fått timing. En sån här, vad är det? Ja, över 10 cm har vi fått i alla fall.
Nej, men vi ska fira jul hemma. Vi ska åka hem till min dotter. Hon har ju fått två små töser. Ja, så vi ska... dubbelmormor. Ja, så nu är det ju liksom mys med du dem. Du kan inte ställa min mobil i godiset. Ja. Men vi kan göra så, kanske. Så kan vi göra. Ja. Och fick vi en ytterligare. Och så i Boråstrakten så kommer vi fira julen. Ja. Och annandagen ska vi åka hem till min pappa. Och då kommer mina pojkar vara med. Så det blir lite som två jul. Ja, det blir lite. Det blir ju så för många att man får åka runt. Ja. Och jag var hos min syster och hennes barn förra veckan. Så lämnade vi lite julpresenter och grejer där då. Så ja, det är hektiska dagar. Det är hektiska. Men vi har önskat er en riktigt fin julfering. Roar Ledel önskar jag dig tack detsamma. Och så får vi en pilot, slott 1. Har ni bestämt när ni åker iväg till Spanien och Portugal? Ja, så gott som slutet på februari, kanske 1-2 mars, men ja, vi har inte bokat några biljetter, vi har inte satt något datum. Nej. Vi har liksom det här att vi det vet ju ungefär, så vi laddar lite nu. Nu. Vi har ju valt att vara hemma över jul och nyår och få lite vinterkänsla och så. Så att jag tror när alla helgerna har varit och så börjar våra resnerver kanske sätta fart och börja planera lite mer. Så att vi har inte riktigt velat tänka på det så mycket. Jag tror inte vi behöver boka så himla mycket heller. Antingen tar vi Trelleborg och tar någon färja där, eller så kör vi över broarna. Det löser sig. Eller så kanske vi tar kilbåten. Vem vet? Ja, det vet vi inte. Man kan kolla priserna också. Egentligen borde vi i så fall, för att få bästa pris, vet ju att man boka nu. Ska boka tidigare egentligen. Ja. Men vi har väl det löser sig. Det ordnar sig. Det ordnar sig. Vi åker på något sätt. Det funkade ju bra när vi tog höstresan och körde Trelleborg Rostock var det, va? Den långa tråkiga färjan. Det funkade. Men det var jättebra, för att där var det ju kanon. Man kunde ju låna deras wifi och så att det gick att köra ganska bra där. Nu undrar Edi Suran, tycker era nya svarta fälgar, vinterdäck, passar bra till plåtisen? Vilken tum har ni på dem? Jag tog faktiskt bara 16 tum. Det blir lite mer gummi. Lite mer komfort. Det är inte jättebra stötar bak i plåtisen. Den är väldigt stum. Mm. Så jag funderar på att sätta in kanske lite slavfjädrar eller luftkuddar. Men det har jag inte pratat med henne om än. Jo, du har nämnt det. Men vi ska ta ett beslut innan man bara vräker ut pengar på den här. Men Annette säger någonting. Allt det handlat. 2+ i husvagnen, laddan tvärdog. Nej. Hade ni packat och tänkt dra iväg? Nej, men gud vad tråkigt. Jag hatar det här när det inte funkar som man ville. Ja, det har vi haft lite problem med. Kan jag säga. Men det kommer det nästa film här nu på annandagen. Leva med husbil. Ni är så snygga båda två. Och bra ljud har ni med. Och ni hörs bra. Tack, tack så mycket. Vad gulliga ni är. Och där kommer Annette från Kungälv. Vad kul. Roligt. Hej. Välkommen. Freedom to choose. Har ni smakat på någon julöl? Helt ärligt, Tommy. Jag är inte jättemycket för julöl. Nu kanske jag är en liten spoiler. Men men det är väl det att de ofta är mörka. Det är lite så här, mumma eller vad det kallas. Jag håller mig till mina ljusa lager. Ja, vi tar en liten skål här. Vi kan väl skåla. Vi tog lite fusk här på lite rött och lite öl innan här. Skål på er. Skål. Nu är vi redan 94 stycken som är inne. Det här trodde jag aldrig. Jättekul. Off-grid. God dagens. God jul och god jul på dig med. God jul, Andreas. Åsa Villander. Från Trollhättan. Vart tog långresan? Vart går långresan? Åker ni själva? Bra fråga. Ja. Långresan går mot varmare klimat kan man väl säga. Förra året, eller i år, vi åkte för 21 februari lämnade vi
förra omgången då. Vi lämnade Sverige. Vi lämnade Sverige och hade målet att vi ville ju så himla gärna se Portugal. Ja. Och vi var liksom så Portugal. Så vi körde ner ganska hårt. Ja, nu här fick vi faktiskt strul med våran husbil så den var inne på verkstad några dagar också. Men vi körde ganska hårt till Portugal och landade mellan Lissabon och Porto. Och det var inget höjda väder. Det regnade hela tiden så det var så himla tråkigt. Vi bara kände att... Och sen var det väl lite så här, Portugal var ju helt nytt för oss. Det var lite ovant, måste jag säga. Ja, det var det. Vi var... Man är lite så här att man har... Ibland så krävs det några dagar innan man hittar platsen så där rätt. Och vi gav väl inte alla platser vi kom till den tiden det behövdes. Nej. Kanske. Så vi var lite snabba förbi Portugal. Och, ja, men för att göra det fortare, det blev fel tid så vi drog ganska fort ner till Algarvekusten, till värmen. Och det var fantastiskt. Men denna gången gör vi tvärtom, så vi kör Spanienkusten ner, låter värmen komma och sen kör vi Portugal. Och sen tillbaka över Madrid kanske, Barcelona. Men ta oss inte på orden för vi kan... ändra oss. Det är väl det vi tycker om. Det är därför vi åker själva. Vi vill inte ta hänsyn till någon. Nej, det blir ofta så att vi är lite veliga. Vi är lite veliga och rätt vad det är så får vi liksom en tanke och då kör vi på det. Men jag vill också säga det att Portugal växte på oss faktiskt. Ja. Sobella Outdoor skriver här att hon vill också höra lite om hur målet med att göra nyrott. Här. Vi får ta de här. Helge säger god jul från Norge. Ja, okej. Okay. Åsa Villande, god jul från Trollhättan. God jul. Och så det är ju, åker ni själva. Jocke Smula, god jul på er. Från Uddevalla. Mm. Rolf Magnusson, god jul och gott nytt år från Viskafors. Wow! Det är ju alldeles... Våra grannar, ja. Helene Fredenlund, god jul från Grästorp. Ja, det är ju lite utanför Trollhättan. Rar, era innerskärmar till plåtisen. Var det till alla fyra hjulen? Nej, det var det inte. Det får inte plats så mycket där bak. Det är så himla tajt och jag tror inte det behövs där bak. Men där framme har det gjort jättegott. Det får ju till och med jag säga att det har gjort så mycket. Det gjorde mycket för ljudet. Ja. Och den blir ju mindre smutsig också. Ja, det blir en jädra skillnad. Och så de har värt pengarna. Patrik, god jul från husbilen Dino. Och så tar vi Stefan igen. Skål, har rött i glaset. Ja, det har jag. Det är härligt. Gött. Då tar jag lite. Det gillar vi. Skål igen. Skål. Det är ju ändå fredag. Mm. Freedom to choose med Tommy säger det här. Skål. Österholms pensionärsliv. Kul med live igen. Trillade in på ett bananskal. Men du är hjärtligt välkommen. Ja, men så välkommen. Nu är jag gillar faktiskt... inte man ser sig själv hela tiden här bara. Alltså gör du inte det? Nej. 103 styckna är vi inne. Skål, säger Annette. Ja, skål, skål. Och nu var det Sibella. Nu kommer Sibella Outdoor här. Jo, men rutten är som sagt, vi bokar inte så mycket, men vi vill till värmen. Så Spanien. Och vi kommer, nu har vi faktiskt fått blodad tand på att frikampa, friparkera. I början kommer vi nog kunna göra det innan vi kommer mot maj och juni och så här. För sen är det nog kört, då är det ju ställplatser och lite mer park for night. Men, ja, och vi åkte ju i höstas med en plåtisen så vi har ju faktiskt vi har provat på. Och var iväg med den. Och, alltså det funkar jättebra. Men nu som sagt, nu vill vi till de här ställena in i bergen och lite så, andra vägar. Som ja, lite tar... andra vägar. Uppe vid, från kusten lite sjöar, stå lite off-grid, själva, göra lite lägereld, laga god mat och bara mysa. Men vet ni, jag tror vi kommer träffa massa folk på vägen. Så att, vill man inte vara ensam så kan man nog bara... logga in på någon Facebookgrupp och säga hej, vad är ni? Eller så, kan vi komma och hälsa på? Eller så kör vi en live. Ja, det. Ja, visst. Men Thomas Karlsson hade ju en bra grej här nu. Han gillar ju ljuslager och hemkört. Spetsar du eller lite? Eller?
God jul på dig. God jul. Och livet är bubbla. Nej, jag håller med. Vi är inte så snygga. Vi är små köttbullar, Robban och jag. Men vi gillar livet. Så är det ju. Och Marianne Gustafsson, är det du som... Det här är jag lite spännande på. Marianne Gustafsson, är ni från Kungälv? För jag tror vi har gemensamma bekanta. Jag tror att ni köpte en ganska ny Cartago och så drog ni iväg. God jul från Torrox Costa i Spanien. Här har det varit 20 grader idag. Gud vad härligt. Det längtar faktiskt på ett sätt. Ja, det gör vi. Det tuffaste är bara det här att liksom bestämma sig för att när man ska åka och säga hej då. Jag tror det kommer värsta gråtkalaset från min sida i alla fall. Och ja. Det blir så. Men vill man på äventyr så är det ju bara så. Men jag tycker Tommy ställer en väldigt bra fråga här. Ställplats eller camping, vad föredrar ni? Det kan jag svara på faktiskt. Ja, gör det. Ja. Ja. Varför skrattar du? Ja, men jag... Nej, men jag, så här, ställplats är perfekt när man ska liksom vara iväg på korta, bara stanna till en eller två dagar. Ibland är det så att camping, framförallt i Europa, tycker jag att camping är väldigt prisvärt. Man kan, du får mycket för man får väldigt mycket för pengarna. Sällan betalar man mer än max 300 kronor för en campingplats. Och då är det pool oftast. Och... pool och liksom där att du kan verkligen gotta dig med dusch och du kan passa på att tvätta lite kläder och ja, men boa in sig lite och få en plats och bara ha en liksom, liten tomt utanför sin plats. Men fricamping är ju att föredra. Jag gillar kombon faktiskt. Ja, men vi kommer nog göra så här. Vi kommer friparkera, frikampa några dagar, åka in, fylla lite, tömma lite och sen drar vi iväg. Lite så här, vi kommer blanda det. Men Hans Gunnar Olsson, din göteborgska är för härlig. Ja, ha en fin jul. Ja, han smittar av sig på mig här. Men, nej, men det var ju din göteborgska. Ja, okej, vad bra. Husbilsmys. God jul och kul med live. Ja, det tycker vi med. Det är lite pirrigt fortfarande. Jag har inte landat än. Nej. Det händer så mycket. Vi är redan 120 stycken inne här nu. Ja. Ann-Charlotte Bäckman. God jul från Habo. Det är uppe i, vet du vad det är? Nej. Jönköping. Ja, okej. Okay. Härligt. Berit Lindén. God jul från Oröst. Vi är ju från Mora. Stefan Haglund där. Ja. Ola Andersson. God jul. Ja, Per och Jane husbilsresa. God jul från Alingsås. God jul på er med. Nu kommer en fråga här. Eller? Tommy Olsson. Han önskar en god jul och väldigt gott nytt år. Tack detsamma till er. Ja, tack detsamma. Stort tack för ett 2023 där ni verkligen bjuder på er själva och levererar trevliga avsnitt på löpande band. Vad gulligt, tack så mycket. Tack Tommy, vi gör så gott vi kan. Nej, men vi känner väl själva att det är... Ibland tänker man så här att vad ska man filma och så. Men vi vad vill ni se? Ja, men lite så här att kanalen handlar om oss. Ja, vårat liv. Det är vårat liv. Att vi älskar husbil och liksom vara ute, se nya platser, laga mat, vi älskar mat och bara mysa. Det gillar ni ju mitt ord, mysa, mysa, mysa. Jag säger mysa ganska ofta. Ja, nej, men jättekul att ni tycker det är kul det vi filmar och det vi gör. Ja, verkligen. Och så har vi en kär kompis här, Siv Hamre. God jul från Lysekil. Härligt, Sivan. Hoppas att du trivs nu med din plåtis. Och... ja, du har ju köpt en så himla fin bil, eller hur? Ja. Fast en annan färg än vår. Janus on tour. God jul och önskar Janus Susan. God jul på er. Titta här. Lars Berglund. Han tycker att vi ska ta en avstickare till Mallorca. Ja, varför inte? Ja, varför inte? Hur tar man sig dit då? Färja, det är ju någonstans vid Alicante, mellan Barcelona och Alicante tror jag, och så bara färja rätt över. Okej. Okay. Men vi har varit inne på Korsika också. Ja, ja, men ja. Man vill så mycket. Man vill ju så som mycket. Som lille Skalmans bror här också. God kul. Jul i skogen. Från några andra i en annan skog. Ja, men skogen är god bra. Jul. Okej, tack för svaret, säger Rar. Och så har vi Anette Olofsson. Ska bli jätteintressant med resan runt 1 mars. Hur länge ska ni vara borta ungefär? Ja, det var också en bra fråga.
Vi har ingen datum. Nej, men jag tror innan midsommar. Och då är vi definitivt hemma. Jag tror i början på juni kommer vi landa hemma igen. Mm. Jag tror det. Men vi har inget datum. Vi har inget datum. Vi kanske kommer hem tidigare. Eller... Ja. Jag tror inte senare. Nej, inte senare. Om man säger 1 juli i Europa, då börjar ju högsäsongen riktigt. Och då är det inte riktigt. Det, nej, alltså det är också en grej att vi tycker att det blir för mycket folk. Det börjar bli dyrare. Ja. Det börjar bli varmare. Mm. Låter som vi är sådana här, jag vet inte, smiter från allt där alla andra, när alla andra åker, men det gör vi ju på ett sätt faktiskt. På ett sätt gör vi det, men ja, vi gillar det. Men vi får gå vidare. Veine Holm, god jul från Tidaholm. Ni bjuder verkligen på er själva. Ja, vi försöker vara oss själva. Ja. Det har vi sagt att... Annars går det inte att göra en kanal. Nej. Och så har vi pilotslott här. Jag har förstått att det finns olika sätt att betala vägavgifter, vägtullar i Portugal. Vi åker dit i augusti nästa år. Ja, vad kul. Ja. I år när vi kom dit, då körde vi rätt in och reggade bilen vid en tull. Våra reggskylt och la in vårt betalkort. Men sen... Det är dyrt faktiskt. Det är dyrt tullarna i Portugal. I Portugal är nog de dyraste. Ja, jag tror det. Ja, det kändes så i alla fall. Det var väldigt korta mil och du fick betala väldigt mycket. Men det funkar. Portugal är väldigt litet. Och Portugal är ju ett hobbitland som du säger. Väldigt grönt. Det är upp och ner och det är så fint. Och det finns ingen anledning att åka de här motorvägarna. Och som sagt, jag tog bredden på landet är 15 mil på vissa ställen. Så det är liksom inte så jättestort landet. Men jag ska säga vägarna på de vägarna var ju inte alltid bra. Där det inte var betalt. Nej, men så är det ju ibland. Leva med husbil, Peter. Jeanette, är du nöjd med de nya LED-ljusen? Och funderar också på att byta, sig Lotta här då. Ja, alltså definitivt är jag nöjd med dem. För att det som är, de lyser upp. Och de lyser upp väldigt mycket på sidorna. Det gör de. Ja. Så att även om man kanske tycker att ljuset fram till är klart bättre. Men det blir superbra på sidorna. Så att du ser ju liksom väldigt brett på hela vägen. Ja. Nästan ute i skogen när man kör i skogen då. Så, De är bra. Ja. Jag är nöjd. Åsa Villander, hur länge ska ni vara iväg? Kommer någon av era barn att hälsa på? Det är också en grej vi har. Det har vi planerat kanske. Vad var det nu? Hon undrar om hur länge vi är borta. Om våra barn kommer att hälsa på. Ja, men, så här var det. Vi har ju redan förra resan då, så hade vi tänkt att vi skulle hyra någon större lägenhet eller ett hus eller så och ta med typ föräldrar och barn och komma dit och hänga och så. Men det blev helt plötsligt det var väldigt knöligt tyckte vi. Ja, men sen fick vi avbryta resan 8 veckor tidigare. Ja. Och det var inga problem, det gjorde vi med glädje. Det hände en grej i familjen och vi har sagt det, och det kommer vi göra även denna gången. Händer det någonting med våra barn eller föräldrar, antingen kör vi plåtisen till en flygplats och så flyger vi hem med en gång. Eller så kör vi hem med en gång. Familjen kommer först. Det är bara så. Men i år har vi faktiskt sagt ganska så att vi vill hitta ett ställe och hyra även om vi är där själva. Men tajmar in så att familj kan komma ner och hälsa på. Jättekul. För att nu har vi plåtelsen och då förhoppningsvis kan man ju ställa sig på en parkering med den. Och så hyr man ett hus och bara götta sig. Men vet du vad Stefan tycker? Nu är vi 145 stycken här inne. Men han tycker det är klockrent att vi konkurrerar på spåret. Och så Carina Bergfeldt. Men vi väljer live med glampingen. Nej, det är så jäkla underbart. Vet du vad? Jag tycker nästan det är värt att poppa den här bubblet. Ja, just bakom. Det. Jeanette har ju köpt... Den här. Ett bubbel som vi tycker är supergott. Lite glammigt ser ni det. Jag vet inte om ni ser att det glittrar. Kostar bara 79 kronor på Systembolaget. Men det är inte så sött. Nej, det var ju faktiskt väldigt friskt och gott. Så det poppar vi tycker jag nu. Vad roligt att vi konkurrerar. Men vi tänkte så här också. Vi tittar ju inte alltid på spåret. Utan
Och då blev det så här, någon viskade i vårt öra här att det var På spåret klockan 8. Och då kände vi att det kanske är lite bra, för då är det inte så många som kommer då inne vi liksom. Nej, nu är det, var det några som har av, jag tror att det är några som pendlar mellan de olika kanalerna. Ja, här. Men det är helt okej. Och det gör inget, vi förstår det. Jag tycker nästan att det känns ju så, vi får be om ursäkt för det. Ja, det var dålig planering ifrån oss, helt klart. Det får bli bättre timing nästa gång och kolla in tv-tablån innan. Men du kanske har lite kommentarer, för det rasslar in kommentarer. Då ska vi se, Lena Todin, god jul från Benidorm. Där har vi stått på Rako camping en gång. De har också öppnat kava här precis. Vädret är underbart. Vädret är underbart här också. Det ligger snö och det är snart jul. Och det är 3,5 minus. Ja, vi hoppas att det ligger kvar. Ja, skål hjärtat. Skål. Och skål på er för att ni har tagit er tid i dessa fullspäckade tider, håller jag på att säga. Skål på er. Skål. Och så glad att ni är med. Marianne Gustafsson. Ja, men då är det inte ni. Då är ni från Skåne. Då ber jag om ursäkt. Men Marianne, det är underbart att du tar dig tid och är med oss ändå. Den här kavan är perfekt på nyår. Ja, det är den verkligen. Men Helene har ytterligare en hälsning från Grästorp. Och måste tillägga att jag tycker ni är så fina. Började följa er nu i höst. Uppskattar er kanal mycket. Ja, vad men kul. Tack Helene. Tack. Jättekul. Vi uppskattar att du vill hänga med oss lite. Jag vet inte om det är några som vet det av er här. Några vet det såklart. Men det är ju vi som pratar i Stora Husbilspodden också om det följer det. Så jag ville bara säga det att några kanske känner igen oss därifrån. Ja, men den finns ju inte. Inte just nu i alla fall. Inte just nu. Men mat och kul på fyra jul. Oho. Du är ju så vacker i din tomte. Ja, men jag kan säga att den är varm. Men jag gör allting för er och fortsätter en liten stund till. Men jag är ju din ren så att. Ja. Julhuset Rulle. Hallå, hallå på er. Önskar er en härlig jul. Ska bli kul att följa eran resa. Ja, det ska bli jätteroligt om ni hänger med. Det är också himla kul om det är någon som säger så här att dit måste ni åka eller det stället får ni inte missa. Så det vore jättekul att få en kommentar på det. Att ni skriver till oss och berättar att här har vi varit. Och det var fantastiskt. Eller att det är något särskilt som vi inte ska missa på resan. Och vi har väl sagt det också att häng med oss på Instagram för. Vi kommer filma och vi ska verkligen försöka lägga ut en film i veckan på våran resa. Men däremellan så kommer vi nog kanske lägga upp mer bilder, vad vi är, vad vi gör på Instagram också. Ett tag hade vi ju lite två filmer i veckan, men det blir lite för intensivt. Ja. Och då är det bättre att få göra kul saker som vi kan visa er och få kvalitet på det. Och som Robert säger också då att mycket kan vi lägga upp på Instagram där vi inte filmar. Vad är det nu? Livet i bubblan. Skoja bara. Det var något Robba skulle sagt till oss. Ja, eller hur? Ja, vi vet. Och vi ska ju boka in en tid. Jag vet inte när vi ska hinna det. Vi får väl kolla här innan vi drar. Men de planerar också att sticka iväg i vår. Gud, vad roligt. Hur länge tänker ni vara ute? Ja, det vet vi ju inte riktigt. Men innan midsommar är vi definitivt hemma i varje fall. Till våren är vi hemma. Ja. Och är ni på vägarna, hör av er. Ja. Så kanske vi kan lära er lite. Jag skojar bara. Thomas Sjö. Skönaste paret på YouTube. Filterlöst. Vi älskar er. Tack. Ja, vi är som vi är. Kai Jonsson. Vi älskar eran kanal. Alltid lika trevligt att se. Ha en härlig jul och ett gott nytt år. Julkramar från Kai och Susanne i Trosa. Tack så mycket. God jul tillbaka. God jul och gott nytt år på er. Ja. Kristalle. Vad tyst det blev. Ja. Agneta och Marke med också. Vad oj, kul. Oj, oj. Ni är ju i Portugal nu. Ja, skål från Portugal. Det är lördag hela veckan. Ja, eller hur? När man är arbetsbefriande. Vi älskar när det här nya livet. Ja, men vad härligt. Vet du vad? Jag tycker det syns på er faktiskt. Ja. Ni strålar och ni ser så glada ut. Vi har sett era reels.
Ja. Eller era shorts kanske det heter. Det syns att ni trivs och är glada och äntligen njuter av, eller äntligen, men att ni verkligen njuter av resan. Ja. Underbart. Ta det lugnt. Vi hamnade också i Aveiro när vi kom in i Portugal och det regnade mycket, men ni har, och nu var ni ju nere mot Lus, eller vad var det? Lus tror jag vi såg någonting. Jag vet inte var ni är nu. Men det är helt underbart. Den nere, jag gillade det jättemycket. Jag fastnade gör mycket för det. Mm. Det med arbetsbefriade, vi kan ju komma in lite på det. För det får vi faktiskt lite frågor även om vi ska fortsätta. Jag ska inte tappa bort här var vi är någonstans. Men vi är väl också lite, jag är arbetsbefriad kan man väl säga. Vi har ju ett eget företag, Robert och jag tillsammans. Och för mig har det blivit mycket med media nu. Så det är YouTube för hela slanta faktiskt. Mm. Jag redigerar, filmar och försöker att komma in i det så mycket som möjligt. Och tycker det är jättekul. Ja. Och du jobbar som... Jag sa upp mig i våras från min första tjänst som målare. Jag jobbade typ 50% på kontoret, 50% ute. Samråd med min chef. Så använde jag firman och jobbade som konsult. Och jag kan jobba... vart jag än är. Ja, och du utbildade ju under vår förra resa. Ja, jag gick så en distansutbildning på 16 veckor. Så jag är utbildad kalkylator. Ja, nej men för att det är ju många som undrar hur vi kan göra. Och nej men vi har ju downsizat också. Så att vi har ju kapat våra utgifter. För att vi vill leva mer fritt. Vi vill äga våran tid. Och... ja, det är så vi har bestämt. Vi gjorde ett stopp mitt i livet. Vad som händer framöver, det vet vi inte. Men vi... nu ska vi inte vara sentimentala så. Men det händer så mycket med vänner runt omkring. Det är tråkigheter och hit och dit. Och då kände vi kan inte vänta till vi är 65. Så vi kör nu. Och sen får vi se vad det landar i. Men vi njuter och vi njuter varje dag. Mm. Och så har vi landat. Om vi har varit i Trollhättan. Vi har varit i Trollhättan jättemycket. Bägge mina pojkar har spelat bandy och vi har stått vid Slussen många gånger. Så vackert är det. Så, jättefint. Trollhättan kan vi. Ja. Och Anette hälsar till Agneta och Marku. Ja, men det är ju kul att ni andra kan chatta med varandra sen också. Men här har vi några som har liksom följt, gjort en liten glamping explorer nästan. Annika och Håkan, husbilsäventyr. Hur har det gått med försäljningen? Ni sålde huset, ni har flyttat in i lägenheten, ni kommer ut och resa mer om inte jag har helt fel. Och så har vi Maria Sjöholm. Följer er och ni är så goa. Tack. Nu har vi en kompis som kom in också där. Ja men herregud, Mikael, hubben, hej! Skål! Han är Tönsberg, han är ju snart i Norge, eller är det i Norge han är? När han skålar till sina goda vänner, eller? Skål, mina goda vänner. Han menar ju oss. Ja, okej. Nu börjar kanske bubblet ticka in här uppe bland honorna. Skugga för dig. Hej. Ja, men den känner jag igen. Men hej. Shadow roligt. For you. Ja, men vi känner igen lite folk här. Det är jättekul. Peter, god jul på er. Och tack för fina filmer, Peter och Åsa. Tack själva. Tack att ni tittade. Där, det gör oss jätteglada och vi är så glada att kanalen växer. Ja, det gör den hela tiden. Den växer så den knakar. Men vi har en annan. Micke från Sweden Glamper. God jul på er. Nu är vi precis parkerat vid Östra Tandodalen. Dags för en kall öl och smörgåstårta. Era göttegrisar. Ja. Jag är lite sådär, den här Danmarksresan ni gjorde och drog ut gluggluckan och koppar. Seglar. Ja. Snacka om glamping. Ja. Vi ligger i leden när det gäller glamping alltså. Shadow for you. God jul önskar Jill och Lasse. Det var roligt att få namn på er. Mm. Katrin. Haglund, god jul tillbaka. Ni är helt underbara och det är så roligt att följa oss. Alltså vi får lite hybris
måste jag säga. Hybris. Ja, men det är ju så roligt. Alla är så snälla. Ja, ni är verkligen snälla. Och ni skriver sådana goda kommentarer så vi får nypa oss i armarna lite. Ja, det får vi faktiskt. Ja. Don Quixote. Håller på så här. Don Quixote. Ja, Don Q. gått från andra hållet. 2 gånger plåtis och nu helintegrerad. Gemensamt där husbilslivet. Ja, och vi har ju bägge delarna. Ja. Vi har ju svårt att välja. Ja, nu har vi ju varit ute. Vi har ju varit ute med husbilen och plåtisen och husbilen och plåtisen. Alltså, det går inte att välja. Man känns som en sorg om man ska göra sig av med någon. Jag vet inte hur det ska gå. Nej. Men det är inte roligt när man ska betala allting. Det är... Och så har vi lille Ove Aune. Lille? Ja, han är gull lite. Nej, jag skojar bara Ove. Hallå där, från ett stormigt i Skåne. Alltså, har ni snö, Ove? Jaha, har vi julkul med Mia? Men vi har också storm och snö här. Ja. Julkul med Mia och Johnny. God jul! Ja, men vi träffar ju er på Ullared. God jul tillbaka. Ja, god jul. Härligt. Det var jätteroligt att träffa er och var roligt att du kom fram och sa hej. Ja, jättekul. Ni kommer ju från eran Danmarksresa där. Såg jättemysigt ut. Skalman. Nej, men du kan ju inte säga det på våran kanal. Nej, Skalman. Jo då, vi säger hej till alla andra YouTuber också från dig då, såklart. Här har vi en liten knodd som säger. Knodd, nu får ni ta mig lite så här. Hampus Andersson, god jul på er. En tanke bara, skulle det vara möjligt att ta plåtisen till Brasilien, Argentina, men vänligen Hampus? Det är min lille son som ska vara inne och sköja lite. Men Hampus, allting går. Det är bara att sätta den på en fartyg, men det kanske tar en månad innan den kommer fram. Puss på dig, gubbe. Ja, kul att du tittar in. Ja. Jätteroligt. Nu väntar jag bara på Emily med. Freedom to choose med Tommy. Läste att kampa med husvagn eller husbil ger ett långt klimat. Lågt klimatavtryck. Att åka med flyg och bo på hotell är inte klimatsmart. Nej, absolut. Det håller vi med om. Men sen är det ju så här, vi har väl åkt mycket charter och vi har åkt kors och tvärs. Nej, mycket har vi inte gjort. Ja, men vi har flugit då? Ja, men inte mycket. USA och bla bla. Jo, det är klart. Men det här med husbil och plåtis, att man får uppleva så mycket. Vi har ju sagt att resan är ju målet. Det bästa med allt är ju att man har sitt hotell med sig. Ja. Man behöver inte liksom, du kan bara packa in saker hela tiden. Man behöver aldrig plocka ut. Kim, hej och god jul. Tack detsamma. Tom Ropestad, hallå ifrån Göteborg. Och så har vi Shadow for you. Vi hänger med er. Vi hänger med mer än gärna på era resa. Ska bli kul. Ja, vad roligt. Ja. Gud vad roligt. Ni är ute året runt också har vi sett. I ur och skur. Sen har vi Tony Fransson. Ho, ho, ho. God jul. Vad härliga ni är och snygga. I era huvudbonor. Ja, men tack. Vi gjorde det för er här idag. Ni är en stor inspirationskälla för våra framtida husbilsresor. Vad kul. Och de är ju näst Tony och Sofie från Svenljunga. Mm. Ja, det är ju nära oss. Mm. Nej, men det är väl det som också, om vi tänker att vi vill inspirera med kanalen också. Att njuta mer av dagen och... Eller som bara mysa och göra det mysigt för sig själva på det sättet som man bäst tycker om själv. Jag tror inte det är svårt för husbilsfolket överhuvudtaget. Nej. Jag tycker det verkar som vi, för jag säger vi är ett community och vi är öppna, glada, alltid hjälpsamma. Jag, i hela Europa och var man än kommer och man pratar om det händer någonting, alla är hjälpsamma och trevliga. Ja. Det är inte många surmuppar man har mött alltså. Det kan jag, nej. Nej, det finns väl de som gärna drar ner gardinerna bakom sin husbil eller inne i sin husbil också, men det får man göra för det gör vi också ibland. Men ja. Men alla är verkligen underbara och njuter av livet. Helt rätt. Vad är vi nu? Tom, god jul på er igen. Ja, Jocke Smula, ja, Fungerola. Ja, vi stod där en gång. Vi stod vid gratisplatsen nedanför fästningen eller fortet.
Jag vet inte om den var så himla trevlig med motorvägen bakom och så här. Men ge oss gärna tips. Fungerola, det finns en stor parkeringsplats mitt inne i stan där det är marknad och så ibland. Men det är också, nu ska jag flika in här igen då, Fungerola. Vi kom dit och var nog lite trötta. Vi hade haft en intensiv resperiod. Det blev inte rätt. För vi gillar Fungerola. Vi gick på strandpromenaden och det verkar vara hur mysigt som helst, ja, med alla möjliga butiker och havet nära och allting. Men vi kom inte rätt där. Nej, vi stod fel och det blev bara en känsla av att vi åkte vidare. Vi sov superdåligt på den ställplatsen och tappade. Och så kan det vara ibland. Ja. Så att, men vi är inte sådana som att jag kan absolut åka tillbaka. Verkligen. Kanske inte just i den ställplatsen där vi är slottet. Det var ju ingen höjdare, tyckte jag. Nej, men det finns ju lite olika. Men vi kommer garanterat åka förbi där igen. Det kommer vi göra. Men Åsa undrar om det är körkort, B-körkort för plåtelsen. Nu blir jag så här blond. Men jag är inte blond, men ibland är jag väldigt blond. Jag har väl B-körkort. Va? Får du köra plåtelsen? Ja, men det är klart jag får. Ja, då är det B-körkort. Ja. Åsa, det är en 3,5-tonnare. Så Jeanette får köra den. Det var också en grej varför vi köpte denna plåtelsen. Det var för att Jeanette ska få köra. Hon har inte fått kört någon av våra husbilar innan. För alla har vägt över 3,5 ton. Jeanette tog körkort lite senare. Ja, det var 30 när jag tog körkort faktiskt. Men det som var så positivt med plåtelsen, även fast det är en 3,5-tonare, så har den en lastvikt på 600 kilo. Så det kändes ju bra. Men Jeanette, du får köra den, men på något sätt, jag älskar att köra bil. Jag har inga problem att mata mil och du är min co-driver. Jag sitter gärna bredvid och kollar läget och surfar lite och kollar var vi ska stanna och så. Nej, men såklart. Nej, men det är det. Det är en 3,5-ton och jag får köra den. Ja. Och det känns faktiskt jättelyxigt. Mm. Så jag har varit ute med den någon gång. Ja. Kim är från Skåne, men han bor i Dalarna sedan 10 år. Okej, spännande Kim. Skål på dig. Skål och härligt att du är med. Skål. Och shadow for you, skål. Och Mats P. Henriksson, god kväll från Norge. Alltså det är så himla roligt vi har fått. Det var faktiskt lite folk från Norge som kollade, det är kul. Ja. Jättekul. Jag har varit i Tromsö och målat, jag är ju maler. Så jag målar lite i... Har varit i Norge en del. Ja, nu har vi många som säger skåla. Tycker vi skålar dåligt. Nu skålar vi allihopa. Siv och alla. Underbart. Mat och kul på 4 jul. Får bli lite bubbel här också tror jag. Så man kan skåla mer. Ja, det tycker jag ni ska göra rätt. Det tycker jag. Mats säger skål. Det är skål. Thomas Sjö. Vi älskar er. Min fru hatar YouTube. Men ni får... Ja, men ni får... Alltså, det, vi kanske får godkänt då. Ja, vi går igenom. Vad heter din fru, Thomas? Så får vi ju tacka henne. Ja, jättekul. Men Lotta och Peter, har ni ställt in i husbilen nu? Är det färdigt? Eller, för den var ju nytvättad och... Kim, ni är helt coola. Svarta plåtelsen säger att vi är roligare än Luke och den där Lindström. De är lite kul, men fan, de är torra alltså. Fast jag gillar torr humor, ska ni veta. Tycker han i alla fall. Ja, det är lite... Det är inte ren Göteborgs humor. Men vi kanske får köra på spåret när vi åker ner. Nej, det är jag kan ingenting. Vad har vi här? Vi har... Västmars Hike and Outdoors. Skål. Skål. God jul. Skål. Skål. Vi skålar igen här då. Herregud. Det är mycket skål. Ja. Skål. Henrico. Ho ho glampers. Saknar er på andra sidan i Stora Husbilspodden. Ja, Stora Husbilspodden. Ja, men kul. Men förstår det är massa jobb som ligger bakom varje program. Och dessutom varje vecka. Nu får jag nöja mig med era videos. Ja.
Vi är glada att du hänger på videoserna i alla fall. Men jag tycker vi kan passa på att nämna lite med Husprispodden. Ja, det tycker jag. Micke och Nilla då, som var det andra paret som startade podden tillsammans med Sara och Tommy. Peter. Mm. Och det är som du skriver här, att det är ganska intensivt. Man poddar en gång i veckan. Och man ska också redigera eller bestämma vad vi ska prata om. Det är faktiskt manus och grejer. Göra research och lite så här. Så att vi sitter ju inte bara och liksom chitchattar. Nej. Hade man gjort det så kanske det inte hade blivit lika tungt på något sätt. Eller liksom tungt kan jag inte heller säga. Ja, men vi vill ändå ha en grej som man ändå förmedlade. Någon form av fakta, någon lite mat och lite... Alltså det som en liten... Ja, man ska i alla fall känna att det blir ett innehåll i det och att det blir intressant för många. Det ska ju vara ett brett program som passar olika typer och så. Micke och Nilla hade ju kämpat på och höll på länge. Ja. Så de behövde en paus och kände att de ville hoppa av. Ja. Och då bestämde vi oss allihopa på att vi pausar. Och känner på det. Men vi pratar hela tiden om det faktiskt. Vi saknar det. Ja. Vi har kontakt med Peter och vad som händer. Nobody knows. Ja. Men vi håller kontakten och pratar ganska ofta om eventuellt att göra en ny start eller börja igång med det igen. Men vi vågar inte säga någonting. Det säger ingenting. Så har vi Ann-Charlotte. Vart firar ni nyår? Det ska vi nog faktiskt göra ute i Hofsnäs hos några kompisar. Det ligger... några mil utanför Borås. Länge. Efter Svenljunga eller vad säger man? Ja, vi ska vara med några kompisar. Och, ja. Det blir grilla korv och lite mys på dagen. Ja. Och vi sover i vårt lilla hotell. Plåtisen. Mm. Men nu kommer en riktig gubbe som vi känner igen. Gubbe? Ja. Inge? Ja. God jul, Inge. Tillbaka till dig. Tomten och renen, nu kommer klapparna hem, eller hur? Sommarplaner, Maria S. Sverige är ju fantastiskt när vädret är bra. Så när vi kommer hem i juni någon gång så kommer vi hem till våran lilla stuga som vi sitter i här nu. Mm. Då kanske vi har lite renoveringsprojekt, lite grejer. Så vi kommer vara hemma, men vi kommer inte kunna vara utan våran... Nej, men jag vet när vi kom hem då i mars. När var det vi kom hem? April eller mars? Ja. Efter ett par dagar så blir vi lite rastlösa. Ja. Inte rastlösa, men det är något som suger att man vill liksom ut och så. Så att vi kommer att vara ute mycket med husbilarna. Men genom åren, nu har vi haft husbil över 10 år. Och vi har ju inte varit hemma nästan... Jo, 1 år har vi varit hemma på sommaren. Sen har alla andra år har vi faktiskt dratt en vecka innan midsommar eller dagen innan midsommar. Så har vi kört söderöver i 4-5 veckor i över 10 år. Och det har varit helt magiskt. Så vi har inte varit hemma så mycket. Och vi vet ju hur mycket det är folk det är på campingar och ställplatser i Sverige på sommaren. Det är trångt. Ja, men det är också i Europa. För det blir för varmt. Jag tycker inte om när det blir så här 40 grader. Jag blir väldigt slö då. Jag tycker det är tufft att sightseeinga och... Hon blir lugn. Men jag blir nog ganska tråkig också. Nej då, vad löjlig du är. Ja, men du badar ju mycket. Jag menar, ja, men kan man inte bada då blir det inte roligt. Jag måste ju vara i badet hela tiden. Ja. Ska ni till Spanien eller Portugal, säger Peter. Ja, vi ska till båda delarna. Garanterat. Och Porto, Marianne. Nej, vi ska inte missa det. Och det är därför vi kör Spanien först nu. Så att klimatet blir lite bättre i Portugal. Så vi Lissabon, Porto. Vi har så mycket vi vill se så det är sjukt. Mm. Ja, men det här är ju vårt liv nu. Så vi behöver inte göra allt detta året heller. Vi har ju tänkt att leva så här lite grann nu. Vi kommer att vara hemma på somrarna. Jobba och vara hemma och familj och barn och barnbarn och allting. Och sen så resa ett par månader varje år. Ja. Det är så vi har tänkt att leva vårt liv.
Nu får ni köra igång med tummarna här nu. Vi har bara 37 tummar och vi är 150 tummar, stycken. Tummar. Var det Marianne? Bodil Andersson. God jul på er. Kul att följa er. Er kanal är helt klart favorit just nu. HB med tax. Ja, men tack. Tack så jättemycket. Tack Bodil. Vad kul. Maria Lidberg. God jul och gott nytt år. Detsamma. Jag tar en skål. Och Kent och Annika. Nu är vi också med. Mm. Ni har ju kommit hem. Men om inte jag missminner så hade du lite ont i foten, Annika, eller? Benet. Oh, vi följer er också. Jajamän. Vi följer de flesta som är med här, som är, hänger med och är med. Så vi har lite koll vi också. Härligt att se er, säger Rickard Jarl. Om ni passerar Porto i Portugal så måste ni besöka Graham's portvinsdestilleri. Ja. Fantastiska smaker på deras portvin samt en otrolig utsikt från deras bar. Tack, såna grejer. Supertips, det här ska sparas. Skicka på Instagram och berätta mer vad vi inte får missa. Det är såna här grejer. Och är det någon som har varit på vingårdar i Portugal så är jag jätteintresserad av att besöka några. Men det här är ju en sorts, det är ju, ja, det är ju portvin. Det är lite kul också faktiskt, det är typiskt Portugal. Ja. Vem ser du vem? Det är nu är vi norra delen av Sverige. Ja, ja, Mrs. Frecko. MS Frecko. Vi är med från Luleå också. Sitter. Har du skottat någonting idag då? I oktober ska vi till Spanien och Portugal och ta plåtelsen till Kanarieöarna. Oh, wow. Wow. Har ni några tips? Nej, men det får du nog ni berätta. Har ni bokat färja? Kostar det 20 000 som vi har sett med andra YouTubers? Enkel resa. Enkel resa. Det är ju 40 000 fram och tillbaka. Det är mycket pengar. Det vet jag inte om det är. Alltså då måste man ju vara där hela tiden, tänker jag. Ja, men du får ju vara där en 2-3 månader minst. Men är det inte så att man måste surfa och sånt där då? Vad ska man göra hela tiden? Men du kan titta på surfarna. Ja. Här har vi fått någon sån här Kim. Han är super thanks. Ja, men vad kul. Det har vi aldrig fått. Det är första gången, det är premiär. Det blir en öl till mig. Ja, det är klart att du ska köpa en öl för det. Ja, det, visa ja, det ska visa det faktiskt. Tack Kim. Åsa Villander, ska ni behålla både husbilen och plåtisen? Ja, det var den där frågan vi undviker. Vi undviker den så länge vi kan. Tills det känns så här övermäktigt. Men jag ska avslöja en sak. Att visst, det är underbart att ha båda. Och det är tråkigt när räkningen kommer, som vi säger. Men, nu blir jag så här. Men det är också lite jobbigt faktiskt. För att båda ska ju skötas. Så att, ja. Hur ofta tvättar du husbilarna och hur mycket brukar du sköta och liksom ta hand om dem? Nej, det är klart att det är mycket jobb, men det är också så här att säljer vi den stora så är det väldigt svårt att köpa tillbaka den. Mm. Eller en likvärdig. Mm. Så vi har sagt ett år till, sen måste vi nog ta ett beslut. Ja, men så är det. För att det pengar är en sak och det är klart att det är tufft. Det är dyrt. Mm. Det är det. Det kan vi inte säga någonting annat. Nej, att det är dyrt att ha två bilar med försäkringar och allt sånt som ska betalas. Och underhåll och allting. Men det är ju också att det är ju inte bara att låta dem stå. De måste ju tvättas och de ska fixas med. Och det är service och det är grejer hela tiden. Men det har tiden så vi löser det just nu. Men Bengt. Var bor Bengt här? Löddeköpinge. Där har jag bott också. När jag var mellan 5 och 6 år. Och då sa du nej när du kom då till Göteborg. Då snackade jag nej. Och när jag kom hem och skulle börja skolan här i Göteborg. Så sa min farmor till mig att du kan inte säga nej. För då får jag inga kompisar, sa hon. Det var inte bra, det är klart jag hade fått kompisar. Vad härligt Bengt att du drar till Spanien den 18 januari. Jag hoppas våra vägar möts kanske, där nere. Mm. Andreas Odenbrink. På spåret ska jag se efter. Jag har sett er live. Man kan inte missa när ni sänder live. Tack för förslaget på en kava till nyår. Ha en god jul och gott nytt år. Åker till Borås imorgon. Vad kul. Borås är nya metropolen nu. Jag känner så många nya i Borås. Det är fantastiskt. Vet du vem jag träffar i Borås idag? En favorit som jag har. Som heter Kapten Mat.
Ja, det gjorde du. Ja. Hon blev lite starstruck. Ja, det är faktiskt det. Katt i mat och kamerakvinna. Ja, spännande. Men vi har Annika och Håkan här. Ja, de har sålt villan och överlämnat hus. De har sålt och överlämnat huset och flyttat till lägenheten. Så underbart. Ja. Så vår förhoppning är att kunna åka mer husbil. Ja, ni har ju den här bysten som ni drar runt med och det ser så gött ut när ni... Ja, underbart. Men ja, det är så som vi har gjort också. Vi hade ju den här lilla stugan innan vi sålde vårt hus i Kungälv. Eller Bohus. Och vi trivdes så bra här så att vi då var det att vi pendlade mellan stugan, husbilen och huset. Mm. Och när vi var i stugan då ville vi inte åka hem till huset och när vi var i husbilen då ville vi inte åka därifrån. Så att det var väl, det har malt så malt så malt hos oss att vad vill vi göra med livet? Och då bestämde vi oss att få ner kostnaderna så mycket som möjligt. Så vi kan, här och jobba mindre. Men Jeanette, det här är all time high nu. Nu är det 168 som är inne och 64 tummar. Snälla, släng in en tumme till. Tummar, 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 tummar. Men Jocke och Fia on tour. God jul på er. Och så härligt att se igen. Skål på er. Ja, härligt att ni vill vara med. Ja, jättehärligt. Och Tom... Och då är en ytterligare en härlig granne från grannlandet, Tom. Jaha. Vi följer. Ja, men kul. Och gläder oss till en ny video. Ja. Det kommer en ny film på annandag. Den är färdig och klar. Den ligger bara och väntar. Jag tänker att ni ska få roa lite med julklappar och god mat och njuta av annat innan det kommer. Shadow for you. De kan inte åka charter för de har tagit katt. Och de har en katt. Och husbilen kan vi åka vart vi vill. Ja, ja, men det är så. Lite hotellet. Som vi säger. Ja, underbart. Julkul med Mia och Johnny. Kunde inte låta bli att komma fram och prata en stund. Måste säga som så många andra att ni är superhärliga människor. Både här och på Instagram och live. Våran Danmarksresa var verkligen toppen. Ja, den såg jättetrevlig ut. Och vi var ju faktiskt medbjudna på den här Danmarkstrippen utav Mike och Eva. Från Elmia. Nu snackade vi ihop oss om att vi skulle åka med. Men då var det så här att då höll vi ju på. Jag visste att jag skulle få barnbarn nummer 2. Ja. Och vi var lite så här. Vi hade svårt att lägga en planering. Men när vi såg eran tripp så kände vi bara. Fan, nej, också. Vi skulle ju varit med. Men Sauli, gå och lägg dig igen. Dra kudden över huvudet. Hej och... Sauli! Skål! Skål! En kompis som kom in här nu och han har ju valt att hoppa av campinglivet för stunden, va? Han har sin husbil till försäljning. Hoppas det går bra för er. Vet att jag vet att du är sugen på en plåtis så att jag bara väntar dagarna tills det kommer ut en plåtis på Instagram och Facebook och allting. Ja. Där du står framför och bara känner så här. Och Anki säger att sälj motorcykeln först. Ja. Men kul att se dig. Eller ja, jättehärligt. Men Katarina är ända från Sundsvall. Tobbe och Katarina och de önskar god jul och vi önskar er detsamma. Och Patrik Nilsson, han har lämnat handpenning för inköp av en plåtis och hoppas verkligen detta blir våran grej. Vi följer er stenhårt och anammar era tips. Fortsätt med detta. God jul med vänliga hälsningar Patrik och Karina Ullared. Ja, bara jag inte har sagt något fel nu. Nej, men nej, vad menar du? Han följer våra tips och han anammar. Men jag tror att vi träffar dem Ullared antagligen. Eller? Eller bor de i Ullared kanske? De bor i Ullared. Ja, okej. Okay. Vi träffar nog ett par också som skulle byta till plåtis. Ja, vi träffar ju jättemycket folk. Och herregud, vi är 177 inne nu och 88 tummar. Fortsätt att slänga upp tummar. Det här är skitroligt. Nej, men alltså jag förstår att alltså, det här med plåtisen, det drar så mycket. Och det är, man får bara... Ni har väl sett den här videon när jag säger nackdelen med plåtis när du slår i huvudet i allting. Alltså, håll koll på kroppen. Och det är inte så lätt när man är i plåtsen. Du har din skall. Du går in med huvudet, jag går in med rumpan. Ja, men du, kan inte du läsa nästa då? Rasmus Andersson.
Kära Jeanette och Robert, önskar er en fantastisk jul. Men jag måste verkligen fråga, är ni många exot... Men jag måste verkligen fråga, ni är på många exotiska platser runt om i världen. Men hur kommer det sig att ni besökt metropolen Ungern? Alltså, det är min äldste son som ska vara lite check nu då, va? Ungern? Ja, vi var i Budapest. När du fyllde 50. Ja, det var ju det. Det var ju därför. Ja. Det var ju roligt att vi fick bjuda er. Vad härligt att se det, Rasmus. Ja. Och se att du är med här också. Och så har vi din stora dotter. Men Ungern och Budapest. Snyggt. Ja, prisvärt. Polen eller, tycker vi jättemycket om. Jag älskar alla de här lite udda. Här kommer en Sevilla Outdoors. Ett spännande 2024 framför er. Ja. Det har vi verkligen. Ja, det har vi verkligen. Det har vi verkligen. Och det händer så mycket. Och vi, även 2023 nu, så man får göra en summering. Och det är väl alla. Man måste göra en summering av året. Och det gör man kanske genom att, ja, summera i året. Hur summerar du det då? jag har bett Jeanette kanske att lägga in lite, bara några... korta filmsekvenser ifrån våran resa vi gjorde. Eller från hela året. Men det tar jävligt mycket tid alltså. Ja, tveksamt. Ja, tveksamt. Det var tveksamt. Tveksamt. Men Madeleine Malmström. God jul från Alingsås och lycka till på er resa söderut. Hälsningar från Bengt och Madeleine. Ja, tack så mycket. Vi ser faktiskt framåt det och det är... börjar som vi sa innan här lite tidigare i live-chatten är att det börjar såklart efter alla helger nu blir lite pirrigt. För då börjar man liksom, då har man gjort de här jul och nyår och allt det där. Och då börjar man tänka på resan. Så vi har lite filmer faktiskt som kommer med praktiska saker som vi kommer visa. Ja. Lite säkerhetstänk och lite så för att det är ju lite... Vi har inte satt in något extra larm i plåtisen utan jag tänker... extra lås. Men det kommer en film om det och lite annat hur vi ska känna oss säkra. Ja, för det är ju väldigt viktigt. Ja. Och det är kanske lite annorlunda än plåtis också. Ja. Men vi har en härlig följare här, Peter Mörk. Peter Mörk, ja. Nej, det har vi inte. Har ni beslutat er för vilken bil som kommer bli era primära i framtiden? Plåtisen eller plastisen? Nej, vi kör ett år till, Peter. Vi har inte... kommer titeln. Nej. Men vi är ju lika veliga så om någonting händer så pang så ja, skitsamma. Och nu känner jag så här, nu såg jag idag annonser om den här 13-dags helgen där alla husbilsåterförsäljare har öppet och sånt och då blir man ju sugen att gå och titta. Kim, jag ber så hemskt mycket om ursäkt om jag har trott någonting annat, men du är en tjej, ja, vad härligt. Jag hoppas inte bra jag... att du kom till känna och sa det. Ja, om jag har sagt någonting fel. För jag är så jävla klumpig ibland. Underbart härligt, att du är vet här. Vi. Perfekt. Då har vi lille Siv. Ett uppehåll i Almerimar på piren är inte fel. Ställplats, testa om ni har vägarna förbi. Ja, ja. Absolut. Almerimar känner jag igen. Ja, det känner det har vi varit. På piren där då? Ja. Det är klart vi ska testa det. Men det var inte vi ute på piren där och gick. Almerimar. När vi körde ner. Jo, visst skötta. Men fast vi stod inte där. Men vi, ja, jag tror vi har varit där. Madeleine Malmström. Glömde skålen. Här är det. Violgin och tonic. Men gud, violgin lät ju jättegott. Jag gillar gin. Ja, det gör du. Och jag gillar rom. Jag samlade i huset när vi bodde förut så hade jag ett helt skåp bara med fullt med rom. Men jag hade aldrig tid att dricka det. Nej, vi har ett förråd. här har vi en bra fråga. Vad är det bästa med plåtis? Framkomligheten, smidigheten, enkelheten. Men också en annan grej till. Det är en annan säkerhet på något sätt. För det är liksom en annan... Nej, men jag tycker att det är en mindre bil man kör... Ja, men ja, den är tryggare om man krockar. Ja, ja.
Jo, men det är ju ett plåtskal. Klart att det kan man ju inte Men det är förneka. framkomligheten. Komma dit som vi inte kan med våran bogie sexhjulig bil, klumpen. Så man inte, den körde vi fast, faktiskt fast med 2 gånger 2019 på olika stränder och fricampingspots. Men det finns många saker som är det bästa. Jag tycker det är lite coolt ibland också. Ja. Om jag nu får säga det. Ja, men du vet, öppna bakdörrarna, utsikt och de här fantasiplatserna som man bara vill komma åt fantasi. Men alltså, Det är inte fantasi. nej, den där lyxutsikten och så. Klart man kan ha det med en husbil också. Det Ja, det är har svårt vi. att öppna Nej, bakdörrarna. men vi har haft många Ja, det har fantastiska vi haft. platser med husbilen också. Men varför Alltså, kör? Men Åsa undrar varför du inte kör? husbilen. Ja, är plåtelsen. Nej, men varför jag inte kör? Nej, men det är för att jag har en man bredvid som hela tiden sitter och bromsar och Nej, tycker till om hur jag drar i gatan. Vad taskig du Nej, jag är. skojar bara. Ja, det får du inte säga, för det Lite blir så är det. Nej, ja. nej, men nej, nej, nej. Så mycket du har bromsat genom åren när jag har kört då. Nej, men det är ju faktiskt på grund av att jag njuter av att sitta bredvid och jag oftast letar platser och är mer co-pilot Ja. med När man kör i Europa och det är mycket trafik och grejer. Jag kan inte hålla koll på allting. Till exempel GPSen. Alltså vi är ett jävla bra team. Vi kompletterar varandra och vi gör ingen stor grej av det. Vill Jeanette köra? Men självklart ska hon köra. Men nu är det att jag kör och det funkar och vi har det skit. Men jag har absolut inga problem att köra den. Nej. Alltså det är det som är det roliga med den också. Att jag kan köra den och att bara sticka iväg och åka ut och liksom dra på äventyr. Så det är absolut. Men Maria Lidberg, hej på er. Ni vill ha tips och vill tipsa er om en mysig by som många missar genom att köra AP7. Det gör vi inte. Vi kör bara 332 och de här småvägarna I Spanien, i Spanien. ja. Kalpe har vi varit i. Det är ju jättefint. Ja, ta en avstickare till Moriara och ställplats i centrum. Kan inte du skicka lite sånt på Instagram? Vi tar gärna emot jättemycket tips. Nu är vi nästan 200 som är inne Oj, samtidigt. oj, oj, oj. På spåret. Börjar kanske och Ja. Men underbart. Nej, vi lärde oss det första året vi var 2019 att då fick vi köra 90 km på motorvägen och då var det betalvägar. Jag tror att de har tagit bort det nu. Men då körde vi faktiskt kustvägen 3-3-2. Ja, de heter ju två olika. Men herregud vad vi fick se. Det var helt magiskt. Katarina Hansson säger god jul från Trollhättan där då. Hon undrar lite varför vi ska ta plåtelsen när ni åker långresa. Blir det inte för trångt? Det är en skitbra fråga. Det är en jättebra fråga. Och visst är det lite trångt, men vi tycker inte att det är så himla trångt. Och när vi åker på långresan så är målet varmare breddgrader. Man Och är då är ute man mer. ute mycket mera. Och vi vill komma fram till ställen som vi känner att vi har haft begränsningar med den stora husbilen. Så det är ju faktiskt grejen till varför vi bestämde oss för att testa och köpa plåtis. Ja. Så den är på test. Och därför måste vi göra den här. Nu var vi ju på en höstresa på 18 dagar med plåtelsen och det funkade skitbra. Men vi känner att vi måste ge det en test till och dra iväg ännu längre. Och Det är lyx och komfort i den stora ja. husbilen, men jag tycker kanske att det är viktigare på vintern när det är kallt ute och när man inte är ute så mycket. Så det är anledningen. Sen tänker jag, Annette Olofsson här, hon ställer en fråga om vad vi tycker om ställen i Spanien som Bahia Camping Camping, i Santa Santa Pola. Paula. Där har vi varit och Där. hälsat på kompisar. Eller Alcázar Murcia. Murcia har vi inte varit igen. Camping Mar Menor eller Camping Playa de Mazarón, det vill säga Murcia. Har ni varit? Murcia har vi kvar på Ja. vår bucket list. Men vi har varit i Cartagena och vi har varit mycket Santa Paula. ja. Men vet du, vi tycker allra bäst om i Santa Paula. Fricampingen där, närmare Alicante. Ja. Riktigt bra.
Ja, där har vi stått mycket. Där, det stället gillade vi jättemycket. Sebella Auto säger så här då. Det är ju min äldsta dotter som har ett Instagramkonto som heter Sebella Outdoor. Och hon säger till Hampus, Roberts son här, att nu ger du dem idéer, Hampus. Då blir de borta ett år. Brasilien och Argentina. Ja. Ja. Mm. Och sen har vi Jocke Smula. Han skrattar och har så roligt när ni sänder hela filmer. Ja, men det är ju det som är så roligt. Att ni ska skratta. Ni ska ha det roligt. För vet ni vad? Vi skrattar också när vi gör dem och vi tittar på det färdiga resultatet sen. Alltså ja. Det är helt sjukt. Hur kan man skratta åt sig själv? Men vi ser ju hur dumma vi är emellanåt. Ja, men vi bjuder ju på det. Och jag menar, jag tror att liksom vi som många andra i det här campinglivet och mobila livet. Man gör bort sig och man säger och man gör dumma saker. Men vad fan då? Det spelar ingen roll. Nej. Nästa live julafton 15.00 säger Skalman här. Skalmans bror. Oj. Gulligt av dig. Tack, det var en fin komplimang. Peter Magnusson. Bra kanal, men Robert, du är en riktig toffel. Jeanette är ju en god kvinna, så jag förstår dig. Ja, det gäller att kompromissa i alla lägen. Ska man ha ett happy life och happy wife så får man ju kompromissa. Men jag är också en toffel emellanåt. Vi har det jättebra tillsammans. Vi har faktiskt nästa år i april varit gifta i 10 år. Ja. Vi gifte oss för 10 år sedan i Las Vegas. Vi gjorde ett riktigt Elvis-bröllop gjorde vi. Så vi har sagt flera gånger att nästa år, då är 10-årsjubileumet, då har vi sagt att vi ska åka och göra om det. Nej, jag vet inte. Vi gör något med husbilarna, tror jag. Ja, det blir det. Siv Hamre, en tumme upp. Och så har vi A. På spåret kan man se repris, men en live kan man ju inte se precis. Då är det ju ingen live. Nej, det är ju sant. Nej, det är sant. Och Shadow for You, tumme upp. Och Kim. Ja, skål på er igen. Vi har 104 tummar här nu. Det är ju helt... Jättekul. Alltså, det här var något av det roligaste. Jag trodde inte det skulle kännas så naturligt ändå. Men många av er... Det här låter ju väldigt konstigt, men... Ni skriver så mycket fint och kommenterar så det känns lite som att man känner er också. Det likväl som ni känner oss så... Ja, faktiskt. Vi fick en tumme upp på Kim här och att vi då... Att jag har gjort bort mig. Ja, du gjorde bort mig. Ja. Och Kent och Annika, ja men det är bra nu. Vad härligt att höra Annika. Så du är inte sängliggande nu då. Nu ska Kent få springa runt och vara tomte och allting. Kanalen är igång, det är bra. Sen har vi MS Fräcko, ingen skottning i nu säger han då. Det är husbilsliv i två veckor. Vad härligt. Gud vad härligt. Och så Peter här då, Magnusson. Framförallt mobila bäst av att rulla. Ja, det är ju så. Och det är det man har ångest för också. När en står still bara hela tiden. Då får man lite så här. Åh, vad händer där nu? Vi måste kolla till den. Och så blir det där att. Ja, det vill jag säga att det ska skötas och hållas koll på och så också. Mm. Och du säger vad jag ska göra. Nej, men alltså jag är väl med det med. Lena Todin, ni har inspirerat oss med matlagning utomhus. När vi kommer hem i slutet av maj packar vi in Peter och Max, Toro, gjutjärnsgrytor och fiskespön och drar till Norge några månader. Gud vad härligt. Vi är aldrig hemma. Nej, men vilket det är så härligt liv. Oh, och ja. Det är så, alltså, man behöver inte göra så mycket annat. Jag menar, livet är ju, man behöver inte hajka och göra värsta simutflykter och fiska och allt vad det nu är. Du får filma hajkan. Det är underbart, men alltså bara laga mat ute så känner man ju att man gör en utomhusaktivitet. Jag är bekväm med det, va? Veine, en tumme på dig med. Då har vi Ove Aune. Det kommer lite snö nu. Frågan är hur länge det ligger. Ja, där nere i Skåne ligger det inte jättelänge i varje fall. Hoppas vi inte i alla fall. Nej. Kaj Jonsson en tumme. Thomas Karlsson, massa tummar är. Och så husbilsparet. God jul från Småland. Härligt. Och så kommer Peter här igen. Hur mycket tjänar ni på YouTube? Vore intressant att veta hur mycket de betalar per views users. Ja, man blir inte rik, säger jag bara direkt. Man blir definitivt inte rik. Vi är glada om man kan
får lite pengar på kontot varje månad. För dels är det ju mycket tid man lägger. Ja. Och... Men börjar du räkna tid mot pengar, då kan du lägga ner det. Ja, faktiskt. Om man inte heter någon som har... Vi har ett alldeles för litet konto. Ja. Men det, grejen är att det är roligt och om det nu kommer några dollar in på kontot så är det faktiskt riktigt roligt. För då, det är väl inte därför vi gör det. Nej. Men det blir ju lite att man får lite liksom bevis på att det ändå ger någonting. Men som sagt, vad ska man säga? Vad kan man säga i snitt? Jättesvårt. Ja, det är skitsvårt. För det, jag har försökt att lära mig också. För YouTube är väldigt, det har med algoritmer och det har med tummar och kommentarer och prenumeranter och hur mycket annonsföretagarna, platser de köper. Så det är olika för varje film. Och... Men man kan väl säga så här, om man säger, det tror jag ändå ganska vedertaget, att beroende på hur länge folk tittar på videorna, ja. Så i och med att det då kommer reklamsnuttar in i varje liksom så, film. Och det är ju reklamen som ger oss pengar. Så allt ifrån jag tror 50 kronor upp till kanske 300 kronor per 1000 visningar. Kan det vara så? Ja, före skatt då alltså. Det är väldigt brett spann. Ja, före skatt. Och det... Så starta ingen YouTube-kanal. Eller starta såklart, det ska ni göra. Men tänk inte man blir rik på en dag i alla fall. Nej. Hoppas du fick lite svar, Peter. Ja. Kim, tumme igen. Agneta Marku här då. Precis, kostnaderna måste minskas. Vi lämnade huset 2019 och först nu vågade vi ta chansen. Mm. Och vi har levt freedom living hela tiden. Men nu är man inte låst längre av ett jobb. Nej, för 17 var härligt, Marku. Och att... Men jag håller med där. Vi, Robert och jag började faktiskt våran tankeresa med det här livet för... 2019, efter vi kom hem från vår första långresa. Nej, det var innan dess. Det var innan dess. Då satt vi faktiskt och snackade om att vi skulle vara tjänstlediga. Mm. Och det var innan covid och allting. Eller? Vänta. Ja, det var innan. Ja. Och då bestämde vi oss för att nej, men vi måste testa. Testa och liksom resa iväg. Ta ett sabbatsår från våra jobb. Ja. Vi har börjat jobba tidigt, både Robert och jag. Ja. Så vi har jobbat ganska många år och kände väl att nej, men, ja, nu räcker det. Vill man något mer? Vi vill något mer med husbilen. Vi vill vara mer ute. Och det är ett tufft beslut. Jag håller med dig, Marco och Agneta, att det får liksom verka fram lite det här med att släppa ett jobb. Jag har jobbat på bank i 30 år nästan. Mm. Och ta det beslutet och säga upp sig därifrån. Det var rätt tufft, ska jag säga. Jag hade många månader som jag låg och sömnlös för att ta det beslutet. Och men vi har pratat mycket fram och tillbaka, vänt fram och tillbaka och kommit fram till det gemensamma beslutet att nu testar vi och nu kör vi. Och så får vi se hur länge det är. Och som Peter Magnusson säger då att Jeanette ser ut som 64, sa han. Det gjorde han inte. Han sa att du var 27. Men tack. Vad gulligt. Tack. Ja, men på tal om det då. Jag är ju lite 50 plus såklart. Och Robert är 50 plus också. Så går det skogen allt det här nu? Som vi har gjort, att vi har sagt upp oss och vi, så, om det inte funkar med det vi gör och så får vi börja jobba igen. Ja, och det löser sig. Ja. Grey Nomads, Bosse och Bitte, går ju plåtis eller husbil. Ja, det har ett år till, sen vet vi mer. Vad heter kavan ni dricker, andra Peter? Den får du visa. Jag tar en teknisk paus här. Ja, det är en brött. Vi gör så här. Det är en italiensk brött. Jag vet inte om det syns så. Den är faktiskt jättefräsch. Lite glammig. 79 kronor på bolaget. Prisvärd, enkel och trevlig. Då har vi Stefan här. Jag tog tidig pension. Och vi drar ner i Europa i april när frugan går i pension. Längta så. Vad härligt, Stefan. Det låter ju helt underbart.
Det gör ni rätt i. Och Kim, kör en tumme igen. Hoppas att du följer oss på... Har du ett Instagram-konto, Kim? Hör av dig. Det är roligt att veta vilka som följer oss, så vi kan följa er också. Peter Mörk, go för plåtis. Vi hyrde både plåtis och plastis innan vi bestämde er. Ja, det är klart. Det var ju en kanongrej. Ni bestämde er för en plåtis och nu är vi inne på vår andra, en fin kartago med långbäddar. Ja, härligt. Vi har också långbäddar i våran, men man kan bädda upp våran också så det blir som en stor kabyss där bak. Det är rätt skönt. Lilla fågel blå. Känner vi igen. Vänta lite, Peter. Hur stora solceller har ni och hur många dagar kan ni stå? Den här, Peter. Solcellen på plåtisen. Jag tror att det är bara en 100 eller 120 wattare. Det finns ingen dokumentation när vi köpte plåtisen. Men vi satte in ett 100 ampers litiumbatteri. Och nu på vintern, och vi har satt in en inverter som är på 1300 watt tror jag den var. Så nu på vintern så drar den ungefär 50 ampere per dygn. Ungefär, och då är det hela dygnet och vi tittar mycket på tv och grejer. Och sen får man starta bilen och köra lite så laddar den på rätt bra ändå. Så jag vet, det är också en spännande grej nu när vi kommer dra neråt. För jag kommer ju jobba med datorer eller datorn och vi ska ju ladda upp filmer och ladda filmutrustningar. Så det är också en grej vi måste testa riktigt. Ja, jag hoppas att det ska räcka. Ja. Faktiskt. Men lilla fågelblå här. De sålde huset 2018. Ja. Sommaren 2020 sålde vi husvagnen. Gick över till husbil. Inte ångrat en sekund med husförsäljningen. Och husbilsköp. Tusen tack för att ni bjuder på er tid. Nu blir det en gin. Ja, men vad härligt. Göttegris. Men det är så skönt att man kan också... Nej, men jag tror jag nämnde det där förut. Det här med beslutet om att ta ett annat steg i livet. Och lämna trygghet. Och liksom hoppa på ett nomadliv. Eller vad ska jag kalla det. Det är ett speciellt beslut att göra också. Ja, det är det. Men ja, vi ångrar oss inte alls. Och vi tycker att det här är helt fantastiskt. Så att jag förstår det här... Att ni valde att göra som ni har gjort också. Så härligt. Skål med era gillar. Ja, skål på er. Skål på er alla. Vi är 100, alla. Vi är fortfarande 180, nästan 200 som är inne. Och ni är jätteduktiga med tummarna och allting. Mm. Och alltså... Jag hoppas ni prenumererar allihopa också. Ann-Marie Söderström, tack för alla goda tips. Önskar er en god jul och gott nytt år. Önskar Ann-Marie och Sune i Umeå. Skål på er, Ann-Marie och Sune. Vi har norra Sverige kvar. Ja, det har vi. Och det kanske blir det sommar. Ja, varför inte? Ja. Det vill vi ha mycket tips om. Ställplatser, frikamplingsbott. Mm. Det har vi sagt det. Perfekt. Ja. Perfekt. Kim, en liten smiley där. Härligt. Lars Eriksson. Köra plåtis är riktigt roligt. Smidigt. Lite trångt, men så smidigt. Känns lite säkrare också. God jul och gott nytt år på er. Tack tillsammans, Lars. Håller helt med. Håller helt med. Fast jag inte kör, det handlar inte om det. Nej, det handlar inte om vem som kör. Man åker ju i. Och så har vi Peter Magnusson. Jag ska åka ut med min Volvo V70 i sommar. In med en 120 madrass där bak. Och med nerfällt baksäte. Jag och min jycke. Ja, fantastiskt. Ja. Det är go for it. Vi pratade faktiskt om min yngsta dotter om det en gång också. Ja. Vi skojar med henne lite bara. Ut och åka. Ut och testa. Ut och bara vara. Och liksom få ta med dig ett litet triangakök. Och ja, men bara mys. Susanne Forsman. Tumme upp och Kim där. Tomtarna är ju för fula i alla fall. Ja, jag tog av mig den. Jag kan säga så här, mina kinder är jättevarma. Jag är helt rörd. Jag har inte valt att köra mycket tomtar här i år. Inte här hemma. Det har inte haft tid med riktigt. Nej. Östroms pensionärsliv.
Vi firar 43-årig bröllopsdag med att följa er idag. What? Nej, men wow. Suktar efter en plåtis just nu för smidigheten. Ja. Men herre, grattis. Grattis. Fantastiskt. Grattis till er. Ja, grattis verkligen. 43 år. Fantastiskt. Ja, alltså. Det är ju precis så gammal jag är. Not. Och så har vi Shadow for You. I Östersund snöar det. Det har faktiskt snöat här i hela dag. Ja. Ja. Imorgon ska bli strålande sol. Så det är helt fantastiskt. Och så har vi skåpet vänbild. Ni är underbara att se på. Vi skrattar och gläds med er och era resor. Vad härligt att vi kan förgylla er lite. Ska vi ställa den där? Ja. Jag ser nämligen inte. Jo då. Ja. Carolina Johansson här. Men hej, så trevligt med en live. Ni är så fina. Resa, upplevelse, mat och framförallt humor. Gillar er skarpt. God jul, säger Carolina. Tack så mycket. Vad härligt. Ja, men det är väl livet. Resa, upplevelser och god mat. Ja, det är det. Det gillar vi ju. Det gillar vi väldigt, ja, jättemycket. Men är det någonting som ni tycker att vi ska liksom, ja, men ta upp någon gång i någon film eller så, så ge oss lite tips. Ja. Eller skicka ett litet DM eller vad säger man på Messenger. Eller... Om inte annat så finns det ju glampingexplorer@gmail.com. Ja, kan ni mejla. Ja. Men Skalman... Ja, du är en underbar, du följer oss. Ja, det var roligt att träffa dig på i Holsjunga. Och dig och din fru. Ja, dig och din fru. Det var jättetrevligt. Det var bara, vi var ju lite busy där med livepoddning och allting. Så att vi hann ju inte prata så mycket. Men vi får ta igen det i sommar. Men Mattias Lundkan har följt er ett tag nu och typ alla andra som lever i sina husbilar. Själv så har vi ingen ännu, men vi pratar om att skaffa en husbil. Ja. Mm. Och jag tror faktiskt nu det är jäkligt bra priser på husbilar. Tror jag. Och nu. Ja, nu gör det en liten killgissning, va? Ja, killgissar kanske. Ja. Plåtisar är för jävla dyra. Ja, de är ju dyra. Husbil, du får ju mer för pengarna. Eller ytor eller jag vet inte, ja, jag ska inte säga för mycket. Nej, men det är en dröm som jag förstår man kan, ja, men så är det ju lite. Husvagn är också bra. Ja. Bara man kommer ut. Husbilen Louise Lagan, det känner jag igen. Så trevligt att ni delar med er av era erfarenheter och upplevelser. Ja, det är bara att fråga på, så kan vi svara så gör vi det. Mm. Helt klart. Var det något som vi tänkte att vi ville ta upp här som inget som jag inte har fått frågor på eller någonting? Nej, jag tycker alla, de ställer ju precis de frågorna vi har skrivit upp. Ja, faktiskt. Ni är ju helt underbara. Mm. Lars Berglund. Just det. Ni är ovärderliga när det gäller pengar, framförallt med tanke på den underhållning ni producerar. Lördagsmorgonen är något man ser framåt. Åh. Vad kul. Men vi har också tänkt, ja, men vad roligt att du säger lördagsmorgon, för att det är ju många YouTubers nu som lägger ut filmer och man vill liksom inte, vi vill inte komma liksom så där konkurrera med, ja, men många, när ska man lägga dem? Många lägger ut på söndagar och det gjorde ju vi ett tag också och det förstår man ju, men så tänkte vi, ja, vi kanske kör lördagmorgon. Ja. Vi har inte riktigt hittat en fast dag så heller. Nej. Så ibland blir det fredag, ibland blir det torsdag och ibland blir det lördag. Men vi vet att det är jättemånga som släpper på söndag. Så då försöker vi att kanske inte släppa samma dag. Men vad härligt att du gillar lördagsmorgonerna. Ja. Lyxigt för oss att höra. Siv, det var en jättebra grej du ställde nu här. Vad har ni för wifi? Klarar ni er under tiden ni är borta i några månader? Den här är intressant. I husbilen. Ja, vi skiter i det. Vi kommer åka med plåtisen. Då har vi våra lilla router. Ett litet sån här modem. Ja, router. Mm. Ja. Och då köper ju vi. Vi har 100 gig med telefonen. 150 gig. Du har 100 och jag har 50. Ja. Och. Men så fort vi kommer ner i Spanien, då köper vi ett spanskt simkort, går in på en Vodafone-butik. Det gjorde jag nu i vintras. Då köper jag ett 100 gigs
simkort för 15 euro. Be dem öppna, alltså aktivera kortet i butiken, för det måste man göra, annars får du ta ut ditt kort i din mobil och sätta in det för att aktivera, och så är det spanska och bla bla. Ta med dig routern, säger jag bara. Be dem aktivera simkortet i butiken. Då får man 100 gig, fick 100 gig för 15 euro. Men Portugal var ännu bättre. Då var det mellan 30 och 40 euro. Och då hade du fritt en hel månad. Det var grymt. Det var helt grymt alltså. Och täckningen, det var inga problem alls. Gud, det kommer många kommentarer här. Men ja, det var ju en jättebra fråga. För det där tror jag många är intresserade av. Men vi har älskat det när vi kan köpa de här korten. Och ha dels i Portugal fritt och i Spanien. Och det är inte svårt. Alltså var inte oroliga för det. Det googla bara. Skriv in i Google, bara Google Maps. Vodafone mobilbutik. Och så kommer ni dit. Och så säger ni att ni vill ha ett simkort för att surfa i. Så det kanon. Här har vi mat och kul på fyra jul. Sköna bubbelglas. Vad kan man köpa dem, tro? Tydligen ska man i chatten tala om vad man är i landet. Anna och Micke hälsar från Åkersberga. Åkersberga. Ljuvligt och härligt att höra. Ja. Och skål. De här är köpt på second hand. Jajamän. De köpte vi vad hette det istället? Återbruket i Borås. Ja. Och vi tyckte de var så fina. Vi har letat efter sådana här och vi har... Ja, det var vi gjorde ett riktigt fynd, kan jag säga. Ja. Jag tror inte vi gav mer än 5 spänn styck eller något. Nej, det gjorde vi inte. Kristall och... Skål för det. Skål för det. Så second hand butiker med glas och porslin, det är perfekt. Lilla Fågelbo, blå, skål. Skål. Ola Andersson, var hittar ni fricampingplats vid Santa Pola? Vi åker neråt om en månad, ha det bäst. Ja, men då måste vi tipsa om det här. Park for Night, det finns garanterat, men... Ja, den finns på Park for Night. Ja. Vad ska man säga? Ja, men den är bakom... Om ni tar upp Park for Night-appen och lägger in... Santa Pola. Kartan på Santa Pola, så ser ni kan nästan klicka er in, och då är det vid en stor grusplats eller vad ska man säga, vid ett berg. Det finns en det är många som åker fallskärmar eller man står alldeles vid vattnet, det är inte många meter. Mot Alicante. Ja, man ser Alicante därifrån. Ja. Underbart, och där får man parkera. Men du får liksom inte bry ut dig. Och det har vi ju sett några som har gjort. Och de förstör ju. För polisen åker där. Men off-season så får man parkera där och sköta sig. Mm. Och sen finns det faktiskt nära Bahia Camping. Lite längre in mot Elche. En ställplats där du får åka och tömma och fylla vatten och betala en liten peng för det. Klockrent. Runt Aguilas är också mycket fricamping. Ja, det är det. Jättefina ställen. Ja. Men det är ju längre ner. Ja. Det är ju... Då ska vi se. Sen har vi Skalmarsbro som säger att alla jag känner vet var jag bor. Ja, vad heter vad menar du med det? Att vi ska komma på besök eller? Okej. Okay. MS Frecko. MS Frecko. Och om ni kommer norröver så är ni välkomna att stå hos oss. Finns plats, bara hör av er. Vad snällt, vad kul. Absolut, det kommer vi göra det om vi börjar rulla över. Ja, helt klart. Ja, inte era. Nej, Kim. Inte våra tomtemössor och tomtar. Vad snällt, tack. Johan Johansson, god jul på er. Ni är så härliga. Och Kim, hon bara skrattar. Karina Ninefors. God jul önskar vi er. Johan och Karina från en mycket snöigt Rimforsa. Ingen aning var det ligger. Jag ska erkänna att jag är värdelös på karta och geografi. Ja, men du är duktig på att hitta platser. Ja, och jag är dålig på vänster och höger också. Ja. Ja, Peter Magnusson, han valde att säga upp sig efter 36 år på samma arbetsplats. Det kom in nya chefer som hade helt nya värderingar. Jag tänkte att man lever bara en gång
och jag är skuldfri och jag tar ingen skit. Nej, man ska aldrig ta skit. Så känner jag med. Vad var det jag sa ett tag? Jag hade ett skit på dig konto eller vad något sånt där. Ja. Åh, det är lyxen. Kan bara säga håll käft. Ett håll käften konto. Ett håll käften konto hade jag. Har. Ja, ja. Nu är vi 191 stycken inne och 131 tummar. Ni är helt fantastiska. Stefan Antonsson är G under nästa år att sälja huset och bosätta oss. Ja, är på G kanske. Ja, är på G. Men vad kul. Tack Spännande. För en bra live. Vad har ni för bil? Hur tänker ni? Ska ni leva söderöver på vintern och berätta? Det här var ju skitspännande. Ja. Och vi nu när vi har varit ute så är man så här. Alltså jag skulle lätt kunna bo i husbil alltså. Absolut. Det är, man har för mycket grejer bara. Jimmy Jebe, vi har haft vårt första år med LMC Explorer. Oh. Och det ångrar vi inte. Trevlig YouTube-kanal. God jul från mig och frugan. Vad kul. Tack Jimmy. Hälsa frugan. En LMC Explorer, kan det vara en sån som vi har? Nej, vi har en Grand Explorer. Ja, okej. Okay. Vad roligt. Grattis men, till det. Vi har vänner som har en Explorer. Som bor, de bor ju här i Viskafors. Ja, just det. Just det. Skalmansbro. Han säger att han har ställplats hemma. Hör ni allihopa? Det? Ha? Skalmansbro bjuder hem massa folk. Han ska konkurrera ut sin... Holsjunga camping. Ja, vad är detta? Alltså, du bygger upp ställplats. Det är perfekt ju. Det är bra att veta. Peter Magnusson, ni är goa. Tack för att ni delar ditt liv. Absolut, och det var det vi tänkte här med liven nu, att det finns säkert sådana som är nyfikna på oss och vi ville liksom att ni skulle kunna ställa lite frågor och få lära känna oss lite mer kanske. Jag hoppas att ni kan göra det, för det, man blir ju lite stel så här när man sitter och pratar in i en kamera, men det gör vi i och för sig på YouTube med. Ja, men det känns inte så, jag vet inte, det har blivit lättare och lättare att titta in i en kamera och öppna sig lite mer och prata. Känns det så. Ja. Jo då. Linda. God jul från mig och Lars. Tack och god jul tillbaka. Och Siv säger tack för svar. Ja, du har ju skrivit. Jag hoppas att alla våra svar har hjälpt dig och gubben Siv. För ni har ju skrivit lite på baksidan och undrat med plåtisen. Och ja. Vi svarar så gott vi kan. Liss Hansson. Nej, Live Good Europe står här också. Om ni fick välja en av era bilar, vem skulle ni välja? Ja. Alltså det går inte att välja. Vi kan inte välja. Jag kan välja. Jag kan säga i mitt huvud så kan jag välja, men ändå inte. Men det jag väljer... Nu pratade jag. Plåtelsen är mindre. Det är mindre att sköta, det är mindre att fixa med, lättare att tvätta. Även om det är han som gör det så vet jag att jag hade kunnat fixa den bättre, lättare. Ja, det är ju med att bara av den anledningen, men när man är i den stora, eller det låter så löjligt när vi säger stora husbilen, alltså jag skäms nästan. Ja, det gör jag med. Och vi säger det för mycket, men det är bara för att vi ska kalla dem olika saker. Så ta inte det fel nu. Men det är ju komfort. Den är ju större såklart. Det är ju lite lyxigare. Det är ju ugn och det är ju lite så. Men den börjar också bli lite dåren. Den är ju inte så ung längre. Sen det är ju lite skavanker som börjar komma på den. Lite rynkor och lite fuktproblem. Och nej, men... Fukt i alla fall. Nej, inte fuktproblem. Men jag menar, det är ju... Den är ju äldre. Ja, den är 10 år. Men 10 år på en häst är ju ingenting. Nej. Det är... Ja, det är en diesel och den rullar och det är en 3,0. Så länge, vi har väl sagt det också, så länge man vårdar någonting så håller det. Men ett år till, sen måste vi ta ett beslut. Mm. Lisa Hansson, god jul och tack för en mycket trevlig live. Tycker jättekul att ni tycker att det har varit bra. Vad kul att höra. Jätteglada blir vi. Och Johan är från Lund. Mm. Och sen har vi Offgrid här då som skrev någonting om lördagsmorgnarna. Och de tycker att, eller ni tycker ju att lördagstiden att släppa film är bra. Och att det är en kanontid.
att släppa film på. Det är faktiskt väldigt bra att veta. Ja. Han, då, ni, er, var bästa tiden när jag själv var aktiv. Ska komma nya filmer framöver hoppas jag. Och då blir det lite från husbilen. Det ser vi verkligen fram emot. Men det har jag sett. Du har ju massor av filmer. Mm. Eller ni. Shadow for you. Friparkera med stora bokstäver. Ja. Inte frikamp. Helt rätt. Helt rätt. Helt rätt. Ska aldrig säga. Man parkerar ju bara. Och när man ställer sig utan att betala, så är det ju verkligen bara en parkering. Ja, och då får man egentligen ta sitt lilla bord och sin stol och ställa sig lite längre ifrån bilen bara. Ja, eller inte alls. Nej, men varför inte? Jag menar, om jag parkerar en privatbil, alltså en personbil. Personbil, så har jag all rätt att gå ut och sätta mig med en liten klippstol och klappstol och ta en fika vid min bil. Mm. Det kan man göra med en husbil också. Men plocka in den efteråt. Ja, det har vi alltid gjort. Ja. Men Carolina Johansson. Carolina från Enköping. Ni är välkomna hit. Vi är kända för våra fina blomsterparker. Det finns vin och öl hak i närheten. Vore kul att ses. Ja, det fick vi en liten... Vi tar alla sådana tips. Ja, tack. Jättekul. Så mycket. Det är klart vi gör. Ja. Nu ska vi skriva upp. Enköping skulle jag. Ja. Men skriv på Instagram och så... Ola Andersson, tack så mycket. Ska kolla. Michaela Plan. Hej, ny följare på er kanal. Och får så mycket inspiration från alla era mysiga resor ni gör. Och när ni pysslar i era ert fina hem. Drömmer om en framtid med plåtis hos oss också. Många kramar. Kram tillbaka. Kram tillbaka. Och härligt. Drömmar ska man alltid ha. Och det är härligt att drömma. För, och vet du vad? Om man bestämmer sig för någonting så brukar de gå i lås också. Robert, sitter du och dricker industrilager när det finns så mycket god hantverksöl? Jag förstår lite vad du menar faktiskt. Nu är jag ju ganska enkel i min ölsmak. IPA, ale... Det finns mycket mikrobryggerier. Men jag gillar inte det så mycket. Jag gillar det. Lager, enkla. Lättdruckna. Faktiskt. Lättdruckna? Ja, men IPA, ale, ja, men det är ju lite mer smaker. Men jag bjuder mig på en öl någon gång så säger jag inte nej. Ja, du vill inte, du vill inte hoppa på de där andra, nej. Ja, men jag gillar inte. Nej, men så är det ju. Men jag, vi var på Systemet i häromdagen. Och alltså hur mycket öl? Det finns ju så mycket öl som man kan nästan inte välja. Även om inte, alltså jag menar inte att man inte kan välja, men allting ser ju så coolt ut och snygga flaskor, ja. Och det finns ju hur mycket som helst. Och jag dricker inte öl alls. Du har väl en liten hälsning från Norge i bergen. Stigbacken här säger god jul ifrån bergen, Norge. Vi följer det. Och vi, nu ska jag, de kör Cartago. Och vi begynte bobilslivet i 2021. Och de är pensionister. Och vi var i 19 land. På 3 månader. Helt ned till Turkiet. Häftigt. Det lät ju spännande. Herregud. Ja, men det har vi sett några YouTube också. Turkiet. Mm. Alltså Turkiet är ju jättefint. Ja, spännande. Häftigt. Erik Öberg, god jul och gott nytt år på er. Tack tillsammans Erik. Och så har vi skåpet här, vänbild. Vi hade husbil innan men valde en liten plåtis med husvagn. Så vi fick plats med våra 11 hundar. What? 11 hundar. Hundar. Men vi har tänkt så här, man kan ju ha ett litet släp på plåtisen om man har mer grejer. Det har vi sett mycket i Europa, folk som har mindre husbilar, men de har ju släpat både bilar och allt möjligt med sig. Ja, nu kommer ju detta. Ja. Skalmans bror. En dragkrok på den stora skulle ju ha bägge med er. Superglampig. Alltså det där älskar jag, det vill du säga. Perfekt faktiskt. Då tar jag min industrilager. Ja. Stefan Antonsson här, eller Kim har vi här mellan. Min Nisse är mycket liten. Nisse. Ja, det är ju hennes plåtis. Ja, härligt. Kanske Nissan.
Ja, men det är så, jag älskar det med plåtelser, för man döper dem och man... Ja. Det är, nu är vi nästan exakt 200 inne, det är ju helt grymt. Kan inte slänga in några tummar till då? Släng in några tummar till, jag vet inte hur länge man håller på. Ni får ju säga till om ni känner att nu räcker det, nu orkar vi inte. Ja, nu är vi dödtrötta på er. Stefan har en Ura, en mobil 790, en 8,5 meter och kommer att växla mellan Sverige och sommartid och ner i Europa vintertid. Frugan slutar jobba och jag är redan fri här. Ja, fasen vad gott. Kör, alltså, kör bara. Ja, gud, njut av livet. Och Ronny Jakobsson, Kaddak eller Petromax, kan ju inte ha allt. Ja, men det är två vitt skilda saker. Kaddak är ju gasol. Petromax är ju kol eller ved eller hur man vill ha det. Och Petromaxen, när vi köpte den nu, den tar inte jättemycket plats. Ja, jag tyckte att du var lite så här bara, ja, starstruck på den här och elda och elda och elda. Och vi hade lite andra eldningsfat också. Och ja, vi har några stycken. Men jag måste faktiskt säga att jag är väldigt imponerad av Petromaxen. Den är blank, den är snygg och den går att packa ner. Den blir ju inte större än så här. Och så en liten väska. Och kan den bli 12-13 cm och så bara rycker du upp den så blir den dubbelt så stor. Och den håller elden och den ger värme. Det blir en väldigt fin eld. Ja. Det brinner vackert om man säger så. Och sen också att du är ju lite mer rädd om backen faktiskt. Ja, den står ju inte direkt på backen utan med benen så kommer den upp en 7-8 cm. Och vi har ju kokat mat på den i våra kärl och så. Vi har ännu inte grillat något direkt på den faktiskt. Det har haft tid. Nej, det kommer. Det kommer, men... Vi är väldigt, väldigt nöjda varför med den. Välja bu eller bä? Ta bägge. Det är du värd. Det är du värd. Ta en julklapp. Husbilsparet. Skalmans bror. När ska alla? Ja, när ska vi alla komma? När bjuder du in oss alla? När ska du ha, eller ska du hyra Holsjönga camping då? För Skalmans bror, han har ju lite bilträffar och sånt han har fixat där på söndagar. Ja, gå in på Holsjönga camping och kolla. Det är fräckt. Martin Friberg. Klarar man sig med en svensk gasolkoppling nere i Europa eller behöver man byta koppling på flaskan? Det är också en superbra fråga. Gasolgrejerna när man är ute i Europa. Det är inte bara åka. Det gjorde vi första året. Vi var ute 2019. Det här är en riktigt bra grej. Nej. Vad hade vi med oss? Hade vi med oss? Ja, jag hade köpt såna här omkopplingar. Ja. Spanska flaskor kräver ju, den är ju över. Så det är en specialkoppling till det. Om man säger så här, det finns de som sätter in LPG-tuber, flaskor fastmonterade, för LPG är ju jättebilligt i Europa. Skitbra när du är mycket på rull. Det är bara i tankstationer, det är bara att fylla på. Enkelt. Men när man står på en camping kanske en 3 veckor, 4 veckor eller längre. Då är det ju lite svårt att bara, jag har fasta tankar. Och då kände jag så här, nej men då vill jag ha en spansk flaska. För på campingarna i Spanien, då kommer faktiskt de och byter dem 2-3 gånger i veckan. Och man ställer bara ut sin tomma flaska så kan man få byta man på en. Och då kostar det kanske 13-14 euro att byta en P10. För när man är i Spanien så kör du värme på gasol, du kör kylen på gasol och så lagar du mat på gasol. För elen är lite dyrare där nere. Då är det billigare att köra så mycket som möjligt på gasolen. Så när vi stod där nere, eller när vi är iväg, då kanske man värmer upp bilen några timmar på morgonen. Och några timmar när du lägger dig. Och sen funkar det. Vi har aldrig den LMC ändå. Men nu blir det så här långt. Ja, det blir görlångt. Ja. Men vilket fall som helst. Hur ska vi göra det här kort då?
Ja, du behöver tänka på att ha olika kopplingar med den när du Ja. åker ner. Men det är svårt att hitta en spansk flaska i Spanien. Du får inte bara köpa den hur som helst. Men däremot finns det påfyllningsställen som du kan tanka svenska flaskor på. Och det att ha Reiselinda, en jättebra sida på hennes Grymt bra. sida där du kan tanka med svensk, tanka upp svenska flaskor. Så. Ja. Skriv till oss på DM om du vill ha mer bra svar på detta, Ja. men för det kan bli lite långt här. Nu är vi över 200 som är inne. Rekord! Och vi har ändå hållit på en timme, vad är klockan? Nej, det vi har nog hållit på Oj, oj, med. oj, herregud. Det har vi snart Peter hållit på. Magnusson här, ni ska veta att vi är bästa vänner. Trots att vi aldrig mötts. Men det är ju det så, det är ju det här, alltså det känns ju så. Ni är våra bästa Ja, vänner. ni betyder Allihopa. mer än vad ni tror. Och det är skönt att vi kan vara ömsesidigt. Det är som i Sverige, så ser det ut idag, säger han. Ja. Och när vi är viktiga, säger Ja, och vi tittar ju på YouTube, andra också, han. och Ja, vi älskar det. har vi gjort i många år. Peter säger massa tummar upp här och ser att ni Ja. ser, vad säger man? Ser det ut att man ser husbilen genom fönstret? Nej, Nej, nej. nej. Alltså det är nackdelen med den här stugan. Vi kan inte ha husbilen vid nära oss. Men vi har plåtisen nära oss. Ja. Vi har inte plats för den här, så vi. Husbilsspåret, ni får skicka DM mellan varandra här. Vi har husbilen Louise Lagan. Håller med, lördag morgon perfekt. På söndagar hubbar Ja. vi i Malmö en kort hagelskur. Oj. Ja, det kommer hit också. Det skulle ha Ja. regnat här också. Siv Hamre, Miss Davis kallar hon ju sin plåtis, eller dem. Miss Davis drar till Spanien den 5 januari. Hoppas vi ses. Det är klart att vi ska stöta ihop och höra av oss Ja. och så. Ni kanske är någon annanstans, men vi får väl försöka hitta Ja, varandra. hon ska gå ut med hundarna, så hon säger tack och hej för ikväll. Och vi är jättetacksamma, Siv, att ni var med. Kul, Siv. Tack Ja. så mycket. Peter här, förlåt. Det är ert kök. El. Ja, det är massa Det är ljus här massa bakom. ljus och grejer Ja. och vi har utebelysning här bakom på terrassen här som kanske bländar Kanske lite. ska släcka här lite då. Ja, men det spelar ingen roll för det är ju utebelysningen, Jeanette. Så, det blir lite mysigare. Ni borde se ostkusten också. Ja, Roslagen är jättefin. Hälsningar från Täby. Ja, hela ostkusten är ju jättevacker. Och vi körde en södertripp, fast vi kom bara till Norrköping. Längs kusten på ost. Men självklart ska vi besöka ostkusten mer. Hälsningar från Täby. Jag har ju bott flera år i Täby. Mina Ja. barn är födda i Täby. Ja. Vi bodde i Viggbyholm. Det är ju Täbys I kommun. ditt förra liv. Jättefint där. Rar säger att det är klart han ska bjuda dig på en En egenbryggd egenbryggd. öl. Vad Det är spännande. klart. Ja, det ser vi fram Och kanske emot. han älskar den. Ja. Vem vet? Vad kul. Sanoy, 1976. Hejsan hoppsan. Vill bara säga att jag blir glad över att se på era filmer. Jag och min fru drömmer att få möjlighet att kunna köpa en husbil i framtiden. Ni inspirerar. Då har vi lyckats. För det är precis så som vi känner att vi vill göra. Oj. Oj, ja. Och ja, men absolut. Och det här att man inte har husbil. Gör något så här mysigt ändå. Bara Ja. laga mat ute eller göra något annat kul. Då blir vi glada. Skåpet, vänbild. Håller med, öl ska vara lättdrucket. Vart det kommer ifrån spelar mindre roll. Nej, då får vi, alltså. Ja, du går över till ölen. Men Skål. du skojar faktiskt lite i det här med komma fram-ölen. Det spelar ingen roll vad man har för komma fram-öl. Alla är Du goa. kan inte säga det för det är det som kommer på nästa film. Vi ska inte avslöja. Det blir en bra film. Ja, det händer lite grejer i alla fall. Ja då. Sen har vi en skugga för dig. Våran Ivan. Ja, det är en Carthago. Husbil nummer 2. Vår första heter Sigge, också Carthago. Ja, men det är ju så. Man Ja. döper ju dem faktiskt. Oftast gör man ju det allihopa. Tror jag i alla fall. Nu känner Men jag att den lilla, här svajar ja men lite. ta bort den. Men Nej, lilla fågel men blå, ja. Petter och Maxen blir. Ja.
Ni kör Peter och Maxen och ni är nöjda. Ja, vad kul. Den känns så lyxig. Och Katarina Hansson, jag tycker ni har en väldigt mysig stuga. Ja, vi är jättenöjda. Den är på typ 60 kvadrat. Vinterbonad där vi har allting man behöver. Ja, vi brukar vara så här. Det är 60 kvadrat men vi har ändå 4 rum och kök. Ja. Alltså de är små. Men vi har liksom ändå... Det är ett litet kök, ett litet storstuga, tv-rum, sovrum och ett uterum. Alltså vi älskar den. Det är alldeles lagom. Gå fort och städa. Precis som i husbilen. Här har vi lilla fråga blå som undrar om Peter och Maxen blir varm under till. Och vissa ställen måste grillen vara högre så marken ej bränns. Men jag tror inte den... Klart att den blir varm under till. Jo, självklart. Men det bränner ju inte för den står... Det är 7-8 centimeter på benen. Och när vi har använt den nu den senaste tiden, jag tycker inte det har synts att den har stått uppe. Nej, men jag tror nog ändå att man får ändå tänka till. Det får ju inte vara liksom känsliga tider och brandrisk och sånt. Kan man ju inte elda med den. Nej, men Jimmy, vad säger Jimmy här nu då? Just det, ja. Vi bor strax utanför Jo på landet. Måste nämna att det senaste resan för 4 veckor sedan var på Rörö. Och vi älskar de öarna. Ja. Rörö har inte varit. Nej, det har inte varit. Nu ska jag göra en teknisk paus också. Ja, men då fortsätter jag ha lite. Ja. Erik Karlsson, ni och Mikael bjuder på er själva, även de andra. Där hänger jag inte riktigt med då. Tänker du kanske på Mikael Motorhome? Förklara gärna lite mer där. Jag känner att jag inte riktigt förstår vad tanken var. Och sen skriver Peter Magnusson. Lördag är ju bäst att släppa filmen. Söndag har man ju betongkepsen på. Ja, men det var ju bra. Då har ni ju full skärpa liksom. Söndag morgon, lite pigga och så. Så att, perfekt. Då vet vi när vi ska släppa filmerna. Jättebra. Benny Sörensson säger att min lugg stör mig. Din lugg stör mig. Är det Roberts lugg eller min lugg? Det kan vi ju undra. Ska jag titta kanske lite mer upp så. Men kram säger han i alla fall. Kram tillbaks. Peter Mörk säger här då, världen är liten Jeanette, kul att du känner till Täby. Ja men så är det ju. Alltså Täby är ju jättefin kommun. Och vi stormtrivdes där. Och sen har vi Leva med husbil. Hör ni, god jul på er och gott nytt. Fortsätt att glampa, ni är grymma. Nu blir det hundpromenad. Jag förstår, härligt. Ut och i vinterskrudet och ta en liten hundpromenad. Sen har vi Jimmy Gibe. Vår husbil är döpt till Kåta Kåre. Vi har kompisar som har Molgan och Folke. Men det där var ju lite spännande. Hur säger man då till sina arbetskompisar när man ska ut med Kåta Kåre? Undrar jag. Då måste de ju se lite frågande ut. Eller? Ja, det var ju spännande. Ja, det där hade man ju nästan ville ha lite en fortsättning på. Roine där, saknar poddandet, inget nytt på den fronten. Kanske, kanske inte. Vi kan vi pratas, men vi vet inget. Nej, vi pratade lite om det tidigare här, Roine, att vi saknade också och att det var väldigt intensivt med poddningen. Tyckte våra husbilsresor blev lite, de tyckte de behövde en paus. Men vi har fortfarande samtal och pratar med varandra om planering och hur vi ska göra och fortsättning och sånt. Så att den är inte nedlagd än i alla fall, vad vi vet. Den är på paus. Den är på paus. Så håll tummarna och häng med på allt som hänger och rör oss. Peter. Där skete sig. Peter Magnusson undrar om Jeanette har en syster som söker en bonde.
Hon har en syster, men hon är lyckligt gift, höll jag på så här. Hon är nästan sambo sedan många år och har barn och grejer. Men du kommer hitta den rätte snart, Peter. En glampingträff, där kom den. Jag har faktiskt väntat på den frågan och jag har inte vågat ta upp den. Ja, nu är det ganska många inne, 193 styckna. Är det någonting som skulle vara intressant? Glampingträff? Ja. Ja, men vi har inte riktigt... Har vi varit någon direkt träff? Vi har, aldrig, vi har inte, men har inte Skalman lyckats. Undrar om vi ska anordna en glampingträff. Maybe, maybe. Vi kommer inte hinna det nu och sen kommer vi hem till juni. Vi kan väl spåna på det. Det hade väl... Om vi får lite folk som... Ja, men vi kan väl hålla kontakten där. Ska man prata om det lite grann. Som sagt, som Robert säger, när vi kommer hem sen så kanske vi är... Agneta och Marcus ska ju ha en träff på Lilla Västkustträffen. Ja, det. Så det kanske blir i senare, när alla haft sina semester. Det kanske blir augusti eller någonting sånt. Men det är väl någonting vi kan spåna på. Jag tror att vi har ett ställe där man skulle kunna anordna en träff på. Mm. Ja, men vi... Nej, men det... Nej, men nu kommer ju våra husbilsresor. Nu är de inne. Var har ni varit än? Där sitter ni och pratar, säger de. God jul. Nej, god vad jul. Fan händer på nu? Mikro, förlåt, Nilla. Nu svarar jag också. God jul tillbaka. Ja. Vad kul. Saknar er lite. Ni saknar er jättemycket. Mycket. Micke, nu kör vi den här liven genom DJI Pocket 3. Så det är den som filmar den här liven. Vi saknar det som tusan. Jan-Erik Lindvall, tumme på dig med. Och så Peter. De har en plåtis från Weinsberg. En 5,40. Ja, 2017. Då är jag impad, för där är det ju liksom, vi har ändå en meter till. Ja, vi har 6,36. Ja. Och de har 240 watt solceller på taket. Ja, vad härligt. Vad har du för batteri? Är det ett system som verkligen funkar bra ihop? Och så har vi Jimmy här. Vi har aldrig varit på någon husbilsträff än. Men om ni hade ordnat den så skulle man fundera flera gånger. Vad gott att höra. Ja, men vi får väl tänka på det då. Vi gör ju grejer hela tiden. Det är liksom, vi har ju inte varit på någon träff heller. Och vi har väl pratat om det. Men det beror på hur mycket ni skriver till oss på DM och grejer. Om vi ska ordna något eller hur vi ska göra. Så vem vet, vi kanske tar med oss några andra YouTube-kompisar och så gör vi en liten häftig grej av hela skiten. Ja, vem vet. Gud vad spännande. Det kan vara kul att ha sånt att planera på våran resa också. Verkligen. När man längtar hem sen. Fan också, jag är ju en bonde. Skoja bara, god jul. Jeanette. Det är ju du synd. Får skoja hur mycket du helt vill. Helt ärligt, jag tycker det är synd att inte jag har en syrra som är öppen för bonde. Alltså, för det är grejer det. Det är grejer, ja. Jag säger husbilsparet. Yes, glampingträff låter ju jättekul. Ja. Ja, men det, nu börjar jag liksom så här gå igång på det. Vad ska man göra på en glampingträff då? Då börjar jag liksom vara kul. Vad man ska göra? Umgås, träffas, nej, äta men, gott. Ja, men det ska ju glampas. Jättekul. Nu fick jag lite funderingar här. Nu kommer jag inte kunna sova i natten. Mat och kul på fyra jul. Tack snälla för ikväll. Ja, tack god själva. Jul. Tack själv. Vad underbart att ni orkat hänga med så länge. Jättekul. Våra husbilsresor, coolt. Ni har blivit så tekniska ju. Saknar er med såklart. Ja, men det är ju du som har inspirerat oss mycket. Du har lärt oss jättemycket med de här tekniska grejerna. Men vad enkelt det var att använda den här. Nu kör vi den genom datorn, men enkelt. Mm. Ja, vad gott att höra att ni saknar oss också såklart. Vad roligt. Puss på. vi har hållit på länge här. Vi har ju faktiskt haft live nu i... Två timmar. Två timmar, ja.
Peter. Vi får börja avrunda här snart. Ja. Peter Avik. Halloj, vi har byggt våran husbil till en Plåtis, en Karman Davis 620, precis som vi, våran. Mm. Alltså efter vi har sett våran kanal, så inspirerande. Ska ut 2 veckor till västkusten i efter jul. Vi är från Stockholm. Åh, herregud vad kul. Men det här med Stockholm, nu vet vi ju Tantolunden och allting, men det måste ju finnas ut mot kusten. Har ni några bra spot, hör av er. Vi vill ju dra den vägen och kolla lite också. Ja. Men alltså vad roligt att ni har, vad kul att ni fastnade för den här Karman Davis. Alltså vi tycker att den är superbra med förvaring och allting. Jag tycker den är helt grymt bra måste jag säga. Så grattis till ett fint köp. Ja. Kim säger hej och vi hörs. Det hej då, gör vi. Kim. Hej då. Hoppas vi hörs längre fram. Och julemandarin. God jul önskar vi från Hej. Hej. Vi har ju också skrivit lite vid sidan om och så. Jätteroligt. God jul till er. Ja. Skåpet Vänbild. Hur många gånger har Robert hört det fixa målan? Hälsningar Römåkan. Ja, ganska många gånger genom mitt yrkesliv. Men du vet också lite med det här, du är samma man säger som skomakarens son. Man ska orka och greja och fixa. Men du är duktig på det faktiskt ändå. Jo, tack. Jo, det är roligt. Men en rörmåkare är alltid bra att känna också. Disa. Jag, Disa. Bor i Nyköping, T57. Mm. Härligt. Offgrid.se, se fram emot en glampingträff. Ja, nu har ni satt griller i huvudet på oss. Nu stångar jag dig med mina honor. Nej, jag vill ha dem. Nej, ska jag ha mössan då? Nu är det jag. Julkul, men ja, Mia och Johnny, men ni, ja. Fan, det här blir ju ändå tufft för oss nu. Nu får vi ta tag i detta. Skalmans bror, du kommer ju få tugga gräsen, fattar du va? En husbilsträff helg kanske. Ja, det får vi ju fixa till. Katarina Hansson, några tips på sin första husbil. Det där är jättesvårt. Ja, alltså, skit i märke, ja. Säger jag. Nej, men det handlar om hur man vill utnyttja husbilen. Mm. Jätteviktigt att tänka på det. Om man ska resa med den, om man bara ska bo och stå på campingar mycket. Alltså... Ja, svårt att ge bra tips på det. Det är jättesvårt. En känsla. Åk ut, testa, gå in. Planlösning. Vad är det du vill? Franska bädda, långbädda, tvärbädda. Queensbädd. Smaken in som baken. Maria, kom just in. Gott att se er. Blir det någon podd ja, vi har pratat lite om det i några timmar här nu. Vi vet inte. Den ligger på is. Kanske inte. Vi säger varken bu eller bä. Men vi längtar lite och poddar. Ja. Det är väldigt roligt. Vi får se vad som händer. Ann-Marie Söderström. Glampingträff. Ja. Välkommen till Höga Kusten. Ja, dit vill vi också. Ja, det är så mycket vi vill. Sen kommer Peter Magnusson in här. Han har sett att våra husbilsresor är där och saknar deras filmer. Det gör vi med. Och Nilla och Bingo. Men Bingo har ju fått en egen Instagram-kanal nu. Så ni får ju titta på den. Ja, jo. Vi saknar era filmer också. Men jag vet ju, ni har ju lite andra grejer framöver här. Och ni är väl värda det. Och det ska bli så spännande att höra hur ni har haft det sen. Mm. Sen får vi en tumme upp och skål. Och vad är det där? Av Kim. Ja. En god smiley. Carl P. Madsen. Hälsade på Mikael. Han hälsade på Hubben. Men då har han kommit fram. Vad härligt. Vad härligt. Som är det här. Ja, han har många som kommer att hälsa på han vart han än är. Ja. Har du skottat tåget, Robert? På husbilen eller här? båda delarna har jag inte gjort än.
Så mycket snö har vi inte fått. Men blir det mycket så är det bara upp och skicka av det. Försöka stå lite så här. Österholms pensionärsliv. Klart vi kommer på en glampingträff. Yay! Stefan Bäckman. Hej och god natt. Hoppas vi syns i Europa. Ja. Gärna. Hör av dig. Skriv på Instagram så får vi se vart vi tack kanske... Tack för att du var med. Skål. Ja, tack så hemskt mycket. God jul. Då har vi Niklas här. Hej. Hyrde husbil i somras och upptäckte att det var helt rätt sätt att spendera semestern. Åkte Stockholm, Berlin, Krakow. Wow. Strax under 500 mil på 2 veckor. Ja. Vad gillar du? Polen. Vi tycker om Polen. Vi har varit där 3 gånger med vår husbil. Vi har inga problem att köra in i Polen. Ja, jag tycker Polen är alltså du får suveränt. Så jädra mycket för pengarna. Ja, men det är också hela det blir som en riviera och vit sandstrand och alltså, jättefint faktiskt. God mat och fräscht. Och så har vi Shadow for You. Se fram emot glampingträff. Besök gärna Hovrud. Ja, det ska vi också göra. Fan, vi har inte tid att vara hemma här. Hovrud, vad är det? Hovruds akvedukten. Ja, det är jättefint. Jag har sett jättemycket bilder. Katarina Hansson, puss. Och puss, puss. Måste gå ut med vår vovve, säger Offgrid Sigge. Ja, jag förstår. Ja, nu. Ha det god jul och gott nytt år. Niklas har sedan dess slaviskt kollat YouTube för att lära mig så mycket som möjligt om campinglivet. Kanske blir att hyra snart igen. Men det är smart. Ja, det är riktigt jättebra. Smart att hyra en husbil först och testa det här. Vi hade ju kompisar faktiskt som vi ska fira nyår med nu som köpte en husbil. Och de var nog inte riktigt... De köpte den... De skulle hyrt först. De skulle hyrt först. Ja. Så smart val att göra att man hyr och testar lite hur man känner. God natt Peter. Vi syns nästa live. Och freedom to choose. Ha en fortsatt trevlig kväll. Detsamma. Vi ska också runda av här alldeles strax. Jättekul. Underbart. Alltså, god jul och ett riktigt gott nytt år. Kanske ses vi en sväng innan nyåret. Men helt fantastisk kväll idag. Och en live med alla er som har varit inne och gett oss så mycket tummar, kommentarer och hängt med, ställt frågor. Vi har varit ändå över 200 stycken inne samtidigt på våra första live. Vi är så jätteglada och att ni vill spendera er tid med oss. En fredagkväll. Ja. Och snackat om allt möjligt från hyra plåtis och, eller hyra husbil och camping, glampingträffar och allt möjligt. Herregud, det bara ramlar in kommentarer här nu. Detsamma till er säger husbil Louise Lagan, Victor Cederström. Kommer in mot slutet men lagt en sub här. Okej. Okay. Men vad kul. Julkul. Ja, Mia och Jonne, god jul på er. Skåpet, gärna en glampingträff med fulöl och gott grillat med sjukt trevligt sällskap. Ja, det är sällskapet som gör det. Spelar ingen roll vad vi har på mattallriken. Nej, det är underbart. God jul på er alla. Tack för ikväll. Mango Kango, tack för en bra live. God natt. God jul och god alltså, natt. Sirpa kom in på slutet. Sirpa, det har vi inte varit med här. Du brukar ju skriva jättemycket. Ja. Vi tackar så hemskt mycket för detta. Och vi ses på andra sidan året. Ja, vi kanske inte kan förutom med våran film som nej, kommer på annan dag. Ja, ni missar inte den nu för just den. Annan dag. Det är haveri på gång. Ja, katastrof. Katastrof och haveri. Ha det gott nu och var rädda om er. Så puss på er allihopa. Hörs vi. Så gott. Puss. Och tack för oss. Hej då. Hej då.